väl din. Fartygsbranschen. Tog in en annan. Ja, någon som tror att Ann skulle komma. Ja. Men det var ju den som var taggad in. Hallå. Vi har rullat ut. Är vi i etern? Ja. Syns Björn i etern så är vi i etern. Jag ser att Björn syns där nu. Ja, det är bra. Ja, ja. Test. Psykat lag när man kollar på skärmen. Blir man riktigt störd i huvudet. Ja, ja det kan du inte kolla på. Det som jag får med hörni också. Det går inte heller. Parallellt universum, om du ser dig själv så måste du titta bort innan du blir sinnessjuk. Ser man sitt misstag i efterhand. Vad pinsamt. Jag tror nästan vi kommer att pausa den skärmen sen. Du har den. Jaha, ja, jag kan pausa den, ja. Ja, för annars så kommer vi bara sitta och titta på. Så gör man så här. Och sen ser man. Den kan man också se om man håller in kontroll och scrollar, va? Eller vilket är det, kontroll och plus? Där har vi han. Titta, nu kan man se vad folk skriver. God kväll från Spanien. God kväll, tjena, hej. Jävlar, vilken lyx med Spanien. Ja. Man det blev så tyst här så man bara hörde alla smaska. Jag ska invänta lite mer folk, sen ska jag berätta vem som är här och varför. Vadå, ska du ha en streaming gisslan nu igen? Ja. Pausa spelet, ja. Helt rätt. Dra din grej. Alla bara sätter sig så här. Ja, vi ska jaga likes. Brukar du vilja ha en applåd efteråt när du har gjort din grej, eller är det? Ja, helst. Så. Tack så mycket. Mm, vill jag. Ja, man får vänta tills det trillar in lite folk här. Jo, det var min pastor. Jag var skicka iväg dig. Både bak och åt sidan. Vi kan börja prata om, vi ska spela Secret Hitler, är det vi börjar med. Mm. Och vi har Björn. Yes. Du har spelat. Ja. Du kan. Förhoppningsvis. Det var länge sedan vi spelade nu, men vi har ändå spelat några gånger. Mm. Ja, precis. Och Theo, du har också spelat. Jag har spelat. Så du kan också ljuga. Ja, antagligen. Ja. Och Billy. Mm, det är första gången. Ja. Men du har spelat något ljugarspel. Mm-hmm. Brädspel. Men du minns inte vilket. På jobbet. Ja. Quack. Jag ljuger på jobbet. Ja, du var ett vanligt säljmöte, Billy. Inget spel. Och Lisa. Aldrig spelat. Nej, men du har spelat ljugarspel. Ja. Men. Brädspel, nej? Nej, inte som brädspel. Nej. Eller alltså det där vanliga maffia som man körde när man var liten liksom. Ja, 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 just det. Väldigt ostrukturerat. Ja, alltså. Ja. Men du har ju norra Europas bästa pokerface, har du själv sagt. Nej, jag har dåligt pokerface. Jag kan kontrollera min röst ganska bra, men det syns ju att jag ler när jag ljuger. Och det, du har varit med och ljugit i Among Us. Ja, nu, de senaste två gångerna. Två gånger, ja. Mm, det har varit jättekul. Så det är Dalli här, Lisa Dalli. Lisa Dallin då. Och sen har vi... Angelica. Du kan ta den. Hej. Jag tar den. Nej, men jag har faktiskt aldrig spelat det här. Men jag har spelat lite ljugarspel någon gång. Mm. I livet. Nej, men jag... Ja. Har du bra pokerface? Det skulle jag inte tro. Nej. Svårt att säga. Alltså, svårt att säga när man inte ljuger så mycket. Jag ljuger faktiskt inte. Nej. Men man gör ju sällan det. Ja, ja. Alltså, jag är ändå svårt att tänka att du har ett bra pokerface. Vi får se. Ja. Det ska bli väldigt intressant. Nu man vet vem som är obehaglig på riktigt efter en sån här kväll. Och sen är det Tim här och Danny där. Jajamän. Och oss känner ni till. Vi kan ljuga ibland. Ja, ibland så bolerar man här. Ja. Fan, det är många säger lurigt. Jag rätar mig så in i helvete på den där. Jag shapeshiftar ju till Dalli och sen rapporterar ett lik. Ja. Och då kommer upp att jag rapporterar ett liket. Sånt himla rookie mistake också. Det tycker jag är dålig game design. Det var lite B. Om jag klätt ut mig till någon och säger där är en döing, då borde ju någon bara, Lisa sa att det var en döing där, och sen får Lisa prata. Ja. Ja, men faktiskt, det hade ja. Jag gjorde ju exakt samma sak förra gången vi spelade, men då gick det liksom under radarn. Jag blev aldrig riktigt kallad på det. Det här är ju så många i grupp kanske. Ja, jag vet inte riktigt vad som hände där, men jag liksom bara kom undan med det, för jag satt helt tyst och bara fattade inte vem som, alltså att det var jag som hade reportat. Och sen så bara, just det var jag som reportade. Ingen tänkte på det heller. Nej, ingen tänkte på det. Men sen när du gjorde det nu, så
blev jag så jävla lack. Att det jag har blivit så rapig av det också. Ja, men det var den jävla kolan. Det var för att det inte var vanilj. Ja. Odrickbart. Kol utan vanilj, då rapar man gud. Ja. Allergisk reaktion. Ja. Fy fan vad äckligt att dricka Coca-Cola och vanilj. Alltså. Provocerande önskemål. Det är lite tonårsaktigt, är det inte? Jo, ja, absolut. Ja. Men det är jävligt gott. Jag vet att jag drack den här, det finns ju Coca-Cola Cherry också. Mm, mycket god också. Nej. Slut. Alltså, när jag var liten så fick man en medicin mot mask i magen. Och då, man åt mycket mask. Jag tror man, man åt liksom sand och skit och så fick man liksom mask i magen då. Det är väl någon typ av mask i avföringen, va? Så kan det vara. Nu är vi där. Mm. Så länge har vi varit live. Men då fick man, nu är det tablettform. Och då fick man i flytande form en röd vätska. Som jag tror de hade smaksatt med körsbär. Okej. Okay. När jag smakade Coca-Cola Cherry så var det bara trauma. Mask. Trauma som blinkar i huvudet. Nu har jag mask i magen. Yeah. Men den kommer jag ihåg, jag älskar ju Dr. Pepper också nu. Alltså det är lite samma kategori. Alltså du är 14 i sinnet alltså. Ja precis, alltså, Björn, vad vill du ha att dricka? Nej, ingen öl, kan jag bara få socker med socker? Ja, du kan få socker ska med socker. Han, Mr. Monster, sitta och kalla mig för tonåring. Mr. Monster. Fy fan vad lågt. Nej men den, och det kommer jag ihåg, första gången jag eller drack det tyckte det var så jävla äckligt. Och då tyckte jag också verkligen det smakade medicin. Alltså det var så, Men det är acquired taste, mycket gott, mycket gott. Tvinga dig själv att dricka en svinäcklig dryck 50 gånger till. Ja, men är inte så många gånger behöver jag tror att du gillar Dr. Pepper för att du vill vara lite mer amerikansk. Kan vara. American. American. Ja, men absolut. American jag football. Jag köper det. Yeah, American football, Dr. Pepper, yeah. New York Yankees in the cap, man. Ja, ja, ja. Det går bland annat med Jada, det är fint. Dr. Pepper och Jack Daniels. Mm-hmm. Det låter gott. Det är gott. Det gjorde faktiskt det. Fyfa, det är som när du blandade likör 43 med Coca-Cola. Var det, inte var det? Inte, det var inte det godaste. Det var okej. Okay. Det var lite sött. Du blev så här sen. Vilgot delar mitt trauma med körsbärssmak. Team mask i magen. Men exakt, man älskar den artificiella körsbärs. Det är samma som körsbärsgodis. Alltså den körsbärssmaken är så jävla god. Men det är så sjukt för det smakar ju inte körsbär. Nej, verkligen inte. Alltså det är bara en konstgjord egen smak som är så fantastiskt god. Ja. Det är de här ljuden, alltså donationsljud eller folk som blir medlem. Ja, innan tack. Var någon som blev medlem. Det var Harko jag det va? Jag ska ta på mig rollen som att säga den som tack. Tack så mycket. Tack. Harko var med den. Ursäkta, kan vi bara avbryta spelet. Tack. Sluta ljug. Vi måste tacka. Tack Christian. Tack. Nu såg jag vem det var. Han får känna magmys. Ja. Men ska vi gå igenom reglerna? Ja, men det får vi göra. Klockan är vi ändå tidigt på det. Ja. Ska jag bra. Ni är välkomna in, ni som sitter och tittar. Men skulle det tydligen vara här? Damer i studion skriver Baldur. Ja, du har kollat till många. Du är inte van vid att det är tjejer här. Alltså, vem syftar de på nu? Men det här spelet, Secret Hitler, går ut på att det finns ett lag med liberaler och ett lag med fascister. Mm. Vi kommer att vara tre fascister idag eftersom vi är 7 spelare och 4 liberaler. Och det gäller för liberalerna att få till liberala lagar. 5 stycken har man vunnit. Och för fascisterna att få till 6 stycken fascistlagar. Varje runda kommer gå till så att vi säger att Danny börjar som president. Han har president hatten på. Ja, tack. Och han ska välja en chancellor. Och då får han bara godtyckligt välja vem det ska vara. Och alla vi andra får rösta om vi vill att Lisa ska vara chancellor eller inte. Sen, vi säger att det går igenom röstningen. Tveksamt, men okej. Tror inte jag heller hade gjort. Och då kör vi med öppen röstning. Kör vi med öppen, ja eller nej. Mm. Och då kommer Lisa, nej, Danny, som är president, kommer få plocka på sig 3 stycken lagar. I det här fallet blir det 3 stycken liberala. Danny väljer att lägga bort en av dem. Och sen så ger han 2 då, nedåtvända såklart, till Lisa. Och då får Lisa välja vilken av dem hon tycker att känns bäst. Lägger bort en, väljer en. Och sen så upprepar vi den proceduren tills vi har en vinnare.
Och däremellan så får vi såklart ljuga hur mycket vi vill. Mm. Och bli upprörda. Precis. Och lova saker som man aldrig behöver uppfylla. Och dessförinnan så är det ju dessutom att vi får de här rollerna. Exakt, så alla vet ju vad de har för roll. Ja. De ligger här i våra hemliga kuvert. Precis. Jag tänkte väl på att om Danny är president och är fascist, då ska du se till så att... Smyga in en samma fascisten, ja. Ja, Lisa, till exempel. Då. Eller kanske man väljer en liberal liksom i början bara för att bygga förtroende. Mm. Exakt, för att hålla på. Exakt. Så går det till. Det är svårare än så. Är du med, Bill? Om man blir fascist, hur vet man att vilka andra som är fascister? För det skulle man veta, va? Ja, så i början av rundan när vi har fått de här så kommer alla blunda. Och sen så kommer fascisterna öppna ögonen. Okay. Och heila. Kommer hon sträcka ut armen? Nej. Precis, jag samma skämt. Men jag bara, tyst. Ja. Nämner man heila i den här kanalen, då är det direkt donation och medlemmar. Baller skriver att Billy var king i strögillet. Hatten av för onödiga infodroppandet. Varför man har hål i broarna? Hål i broarna, ja. Varför är det nu? Det har vi nog löst. Det är för att... Det är för att spränga dem, ja. Det är det. Men jag vet att det finns en app. Ja, men ja, precis. Jag känner att ta de här och se vad man ska läsa upp. Just det är skillskiten, va, som pratar. Är det inte detta spelet? Är det Werewolf? Synd att de inte hann fixa riktiga Hitler som voice actor till det här. Ja. Det hade varit en bättre selling point, tror jag. Jag lyssnade på hela Mein Kampf på vägen hit. Ljudboksform. Bara för att get in the mode. Liksom. Om jag skulle bli fascist. Att jag skulle liksom... Podd. Jag körde på originalspråk såklart. Så man verkligen... De här kommer ju ta en stund att vänja sig vid. Alltså. Alltså jag har ju en tanke att försöka bjuda in Annika och Tony på en TP-runda. Annika och Tony, är det dem? Alltså de, Tjockamolla. Vad heter de? Älskar, det? Älskar inte. Just det. The Fat Molla. Eller hur? Det hade varit, jag tror, ja, det hade varit bra. Det hade varit kul om du fick med dem. Hon har blivit lite så kändis på det. Eller hon är någonting nu, för man kan köpa sån memo från henne. Ja, såklart. Jaha, sån hälsning liksom. Hej, Tjockamolla. Det är ju... Bara hälsa. Definitionen av att man tror att man är något, ja, att man är på memo. Det är alltså, men det är också att man är något, man är lite något om man har fått frågan, eller? Ja, väldigt lite, ja, men absolut. Men det beror på vilken prisrang man är också, ju. Ja. Just det, där alltså, är du, premium. Är du under 200 spänn, ja, så ska du inte vara där överhuvudtaget. Alltså om du, 50 kronor för en hälsning. Ja, det är en riktig Janne Jokinen då. Du får två för 50 kronor. Jag tycker det var tillbaka gott. Jättegott. Det var Tarik Taylors pappa som sa gott. Han, där är då, jag kollar på Älska, älska inte då, va? Och i introt där så är ju Annika med. Och så är hon så upprörd. Hon är i Filippinerna och är upprörd för att Kristi ljuger om vem, ja, som är pappa till barn och sånt. Nu ska sanningen fram. Ja, så är hon så jävla upprörd och nästan gråter. Och då, precis då, så är det en tupp som gal. Och hon blir så kokt och bara... Håll käften! Så det låter så jävla roligt. Det kommer han haft som donationsljud. Jag satt och tittade på Best of Annika i Älskar, älskar inte. Och, ja, hittade upp de här ljuden. Ja. För att jag ville ha dem tjocka molla. Ja, lilla tjocka molla. Tänk om vi kallar för det. Jag tycker du sa lilla tjocka molla. I don't know what means, but I love she call her tjocka molla. Vad var det för brytning du gjorde, Björn? Filippinsk. Ja. Jag har hela världen. Alltså det är bara, säg ett land. Ghana. Ghana. Mm. Det är Danny nog bättre på. Say why is your concern? Det är Nigerian. Ja, förvisso. Ja. Jamaican, om det är någon skillnad då. Den är svår. Där är nog Björn bättre. Ah, ja. Du måste det enda du måste tänka på... Eller patwa kanske. Du ska imitera, vad heter hon, Calypso i Pirates of Caribbean? Ja. Jack Sparrow. Gepin. Ja,
Pato, hur fan, fan då måste jobbigt. Man komma in i lite så Wagwan. Vad fan säger de? Ja. Det räcker kanske. Ja, det räcker. Bra gjort, Björn. Säg inte mer nu. Jaguan. Ja, ni vet. Ja, men det är typiskt av jamaikaner alltså. Ja. Okay. Hur är din isländska då? Oj, den är väldigt bra. Flyger dig för du... Nej, det var holländska. Vänta. Det var faktiskt flytande holländska. Jag växlar ihop dem. Du bara kan alltså, prata holländska. Jag vill höra språket. Jag vill bara höra hur det har låtit på svenska liksom. Ja. Eventuellt engelska. Eichler flötjur fröjtende förlationer. Ja. Typ så. Ja. Mm. Jag vet inte om det var svenska eller engelska. Flöjtende förlationer. Nej, men det är lite vilket som. Men jag tänkte att det skulle låta som Arman typ. Mm. Ja. Men Arman har väl ingen isländsk. Nej, han är bara liksom Jonathan Unge, att han inte har, att han bara någon fakt dialekt som han har hittat på själv typ. Oklar invandrarbrytning liksom. Eller? Satan, fiske suktar efter öl. Där finns 3-5 och fiske. Ja, jag har du har redan klämt en jävel. Vi har klämt 2 öl innan ni kom. Ja, det är så. Jag har hittat upp texten som man ska läsa upp. Jag måste bara träna på den. Alla blunda och sträcka fram handen. Knyta näve framför er. Alla fascister som inte... Och som är timme från inningen. 1975, så ni kan kamma er rådde. Fuck i lindängen. Tibbe. Ni kan kamma er. Alla fascister som inte är Hitler öppnar ögonen. Och så är det då Theo och jag till exempel. Hitler, håll dina ögon stängda. Och sätt upp en tumme. Fascister, se vem som är Hitler. Mm. Okej, så ska Hitler inte veta. Men finns det inte en appjävel? Jag för mig det. Jo, det finns en appjävel. Det är kanske bättre att vi tar appjäveln bara, så slipper jag tänka. Här är det ju den här Will Wheaton-grejen här. Secret Hitler Companion. Ja, men laddar du ner den då? Ta den, Björn, är du god. Jag tar den här. Det står på engelska också här. 1972. Alltså Hitler ska inte veta. Verkar det okay. Så? Jaha. Hitler vet inte vem som är fascist. Vem som är med. Om... Men de vet vem Hille är. Fascisterna vet vem Hitler är, men Hitler vet inte vem fascisterna är. Det var ett mysigt Hille. Så vet man inte vem som jobbar för ens eget bästa. Som Hille. Just det, där har vi den. Det är den. Ja. Den är bra, då kan man bara lägga i micken så. Mm. Ska vi rulla igång första rundan? Ja, men det får vi väl göra. Är det så? Hej och välkomna allihopa. Ja. Vi kommer inte svara så mycket idag. För att ni är där borta. Och där får man sin partitillhörighet också. Ja. Ja, det var gott. Vi kan ta att ni får välja så ingen tror att jag har fubbat. Slugan man. Ta en kuvert. Sa inte mig, Theo. Okej, då går du inte mig. Okej. Just nu ska man kolla vad man är också. Jag måste vad man tillhör för någonting. Sen har man sina ja och nej-kort då. Var det inte i någon video vi såg för en tid sedan som, där de sa ja och nien? Alltså, det var en amerikan som skulle läsa upp ja och nej. Och så sa han ja, so there is ja or nien. Nien. Ja, de kan ju ligga så här på bordet bara så att ni har liksom röstkorten redo och ni har era sådana här. Ni kommer inte kolla på de partitillhörigheterna om ni inte är glömska. Ja, men jag måste bara ta en flabb svidja också. Danny, kan du säga Lindängen? Lindäng! Har vi dogcam? Hallå snygging. Vi skulle ha med. Har vi dogcam nu också? Ja, det är lite halv dogcam. Ja. Han är super med. Dogcam. Vad heter den? Det är någon terrier, någon Yorkshire. West. Så nära. Fan. Är det då Westshire terrier? Nej.
Vad heter det? Var Westie? West Highland White West. Terrier. Oj. Okay. Åh, lite långt. Därav, West Highland White, ja, ja. Det är därav lille Skarfen. Den vill egentligen bo på Limhamn. Mm. Han heter Barnaby i alla fall. Barnaby. Jag ska flytta ner honom från soffan för han kan inte komma ner själv. Oh. Vänta, jo. Lite nej, lätt. Han är lite feg också. Fin i kanten. Han gör inte en liva i alla fall. Och bara slänger sig med halsen. Liva försöker halshugga sig själv på det softball. Men hon hade en jobbig period då faktiskt. Ett och ett halvt heter det. Ja. Hon hade ett och ett halvt års kris. Försökte begå sig själv här på kontoret. Självmörda sig. Lägga sudoku. Heter det när man tar livet av sig? Ja, det heter seppuku på japanska, men sudoku. Ja, ja. Sudoku är det här kärringspelet med siffror. Hon begick sudoku. Bra, då vet vi det. Okej, vi är redo på runda ett. Jajamän. Då ska vi vara beredda att sträcka ut. Ja, du, jag playar. Mobilen kommer läsa ut. Har ni koll på vad ni är till? Ja. Du kan bara lägga micken där. Bara lyssna på. Jag fattar inte varför man ska ha sin det, hand det, ute. Det är för att alla ska ta ut handen. För att det och sen så liksom är det så att, ska göra ett så alla armar är ute så det är bara tummen. Du får från arg för att man inte får heila. Varför ska det vara knuten hand? Jag fattar inte. Okej. Då är jag med. Okay. Då är det bara att lyssna på Will här då. Du som instruktionerna. Will I am. Ska bara göra så att jag kopplar ur bluetooth-högtal eller hörlurarna va? För att det är svårt att höra annars. Stoppa ner dem i skalet istället så. Jo, men den har börjat glappa. Så de är i skalet. Men det är ändå, Björn är som sina elever. Han har alltid lurar i. It's night time. Everybody, close your eyes and extend your hand into a fist. Put your hands toward the middle of the table so that any player could see them. Regular fascists who are not secret Hitler may now open their eyes. Hitler. Keep your eyes closed, but make a thumbs up sign so the other fascists can identify you. If you are a fascist, look around. Ja, den vi vet lite va. Där dog i mobilen. Okej, alla kan man få ha lite blunda eller? Jag får så blunda. Jag fixar detta va. Om man ska dra ett prank on the table and identify your fascist friend. You should only see one other pair of eyes. Now, identify secret Hitler. Now that the fascists have identified each other and secret Hitler, the fascists can close their eyes. Hitler, return your thumb to your thumb bunker. All players may now open their eyes and begin play by selecting the first president at random. If anything went wrong during the night, please let the group know now before it screws up the game. Good. It's a new day for Germany. Will it be a future of hope and liberty? Or one of terror and war? Ooh. Choose your allies wisely. Mm-hmm. It is up to you to guide the nation and try to stop the secret Hitler. Oh my god, han sa spelnamnet. Känns som att det gick bra för alla. Ja, men det tycker ingen jag väl. Ingen som tyckte det var någon oklarhet då. Nej. För då tar vi det nu. Så men hörde Björns tumme bara så. Ja, så jävla. Fan vad äckligt. Gör inte så med tänderna, det kan gå av. Och sluta, jag vet. Fan. Oh my god. Knakar med fan hela tummen när man höjer och så. Är vi till eller? Ja. Jag har gnisslat väldigt mycket tänder när jag sover. Men jag kan typ inte göra det i vaket tillstånd. Alltså knäcka fingrar är lugnt. Men det, nej, där, det är äckligt också. Det där. Fy fan, tänderna kanske ramlar av. Okej, okay, men då ska vi bara börja med presidentskapet på honom. Eller ska vi ta det till någon annan? Mm. Ja, det var ju random som det brukar vara när ni. Vi har tränat, jag och Tim idag. Jag tycker inte ta den. Okej. Då får jag alltså välja min chancellor här. Jag blandar dem lite så också. Bara. Mm. Ja, men det är bra. Just det, var där vi började köra en jäkla metaspel sist, var det inte det? Hur många som fanns kvar? Jag bara, okej, det är så här många röster kvar. Mm, okej. Okay. Fast gissa vem som var med då? Medioker? Nej, Emil. Ja.
Just det. De två, Bill och Bull. Okej, okay. Ja. Jag har ingen koll på mina kamrater. Varför du är liberal eller? Ja. Så att det enda jag kan göra är att kasta ut. Är det någon som är lite extra sugen liberalare? Jag kan ta det. Jag är alltid sugen på mig. T är sugen. Ja. Han var ändå första. Men du är liberal? Jag är liberal. Dan är liberal så att alla... Ja. Ja. Är du också men liberal? Men alltså, då vet vi inte om den här människan ska ljuga. Vad menar du? Men det är problem. Vi är för fan kompisar. Han sa ju precis. Vi är väl alla liberala här inne. Det kan vi väl vara överens om. Herregud Angelica, ja, spela istället. Men nu ska det röstas nu om Fiskes chans om eller ska du välja ja eller nej? Du är liberal, ja men då röstar så då vi alla vänder upp samtidigt. Han sa att han var liberal. Ja eller nej. Ja precis, så ja eller nej ska du välja nu om Theo ska vara. Är vi beredda? Ja, det måste vara just det, måste vara majoritet, ja. Majoritet, ja. Okej, okay, vi är redo. Yes. 1, 2. Det var en igen där borta. En fascista. Ja, hon tyckte inte om det. Nej, men du blev det ändå, Theo. Ja. Så varsågod. Ja. King. Då kommer ju Danny plocka på sig... Tre sådana, ja. Tre sådana där och välja bort en. Ska jag skicka till dig? Nej, jag kan stäcka mig. Han var tre fina det. Det är svårt i början. Det är mer när det börjat hända lite grejer man kan. Mm. Men nu får man bara hänga på. Och det ena kortet... Det ena kortet, är det dött? Eller? Du väljer bort ett kort. Precis. Och sen så skickar du två till Theo. Ja. Det här blev... hur är det vi har gjort innan? Du babbla. Ja, det är så. Ja. För det blev ett väldigt jobbigt läge för oss, Theo. Ja, okej. Okay. Tjoballe. Låter exakt som att en fascist skulle säga. Exakt. Och så är det bara jag som får titta på det samma. Ja. Och så väljer du en. Luta dig bak lite. Undrar vad han har att välja på. Yeah. Mm. Ja, det var inte snällt. Nej, det var inte lätt för mig heller för att jag fick... Lägg dem du valde bort där. Tre stycken. Så vi vet. Du fick tre stycken. Ja, faktiskt. Det är helt sjukt. Fick tre stycken fascist. Där du är en. Knock. Mm. Absolut. Knock. Jag fick två stycken av den. Ja. Då... Två stycken fascist. Du fick det, ja. Så Danny kan jag ha gjort. Går den vidare bara? Ja, den hoppar till vänster. Mm. Och sen får Björn föreslå ny kansler. Någon och hur är det nu? Chans eller? Hade jag fått ge den här till Danny? De som har varit president och kansler förra är inte med nu och kan bli vald. Det är så? Ja. Så då är det Billy, Lisa, Angelica eller Tim du får välja på. Okej. Okay. Då... Men då skickar jag den vidare. Till mig? Ja. Brusprängaren. Då ska vi rösta om Billy ska vara vår kansler eller inte. Är det någon som har någonting att styra en i rätt riktning? Jag vet ingenting. Det är väl mer att de två är fascister uppenbarligen. Ja, absolut inte. Nej. Fiske kändes lite som att han blev lite förnärmad. Så jag tror ändå han kan vara... Jag tror att det känns som att han har lite attityd också. Björn? Bilen. Jag? Ja. Björn, ja. Men det, han är alltid. Som vanligt. Ja. Men jag tycker Theo och Danny är lite sus. Du får också rösta, Billy. Fast jag är du som jag gör. Är sus. Får jag rösta? Ja, du måste också rösta. Jag är sus på Danny. Ja, nej, okay. Tyvärr. 1, 2. Ah, han blev vald. Ah. Men Danny tyckte inte om det. Nej, igen på honom. Nej. 6 stycken jag och 1 nej. Ja, jag tänker bara... Statistiskt sett. Ja, men faktiskt lite. Jag försöker, jag vet om min roll som libbe, säger jag. Jag brukar förkorta det, det är lättare att snacka då. Men, jag tar tre. Ja, men jag vet fan. Eller? Jag bara försöker. Jag tar tre så lägger du bort ett. Som du... Easy. Fick du tre goda? Jag fick två stycken. Jag kunde ge två goda till han i alla fall. Då vänder du bort en bild och så lägger du upp en. Hunden går löst där borta. Barnaby. Ja. Barnaby. Hörru. Inte så. Är det min toffla? Är någons toffla en blå och mörkblå? Yes! Det är min toffla. Det blir liberal. Ja. En libb. Och du fick två. Jag fick två stycken. Tackar. Då lägger vi dem som ni kastar bort här i denna högen. Du ska. Du fick två liberala. Folk tror att Billy är Habba.
att Habba har gått ner i vikt och rakat. Det var bara lite smickrande. Ja, men har inte han gått ner lite i vikt, hörde jag senaste avsnittet. Ja, han säger det enligt sig själv. Han är under 100. Ja. Ja. Men nej, det är... Ja. Men en smalare Habba. Ja. Ja, varför inte? Det tar vi. Med samma extrema fascination för nazismen. Slippa sin egen identitet. Ouch. Oj. Wow. Shots fired. Okay. Lät dem så. Jaha, vi har valt en av varje. Ja. Fattas bara leverfläcken, skriver Tor. Den har också gått ner i vikt. Ja. Lite mindre. Ja, men... Då får jag väl välja en ny. Ja, just det, den går vidare där. Ja. Jag väljer nog Tim på den. För han har varit snabb på att hugga, så nu får han bekänna färg här. Jaså, jaså. Ah, som fan, jag bett mig i kinden. Aj. Kan det gå ta? Kommer du göra det fler gånger idag, man? Alldeles bredden. Ja. Ja. Vänd. Vad är det tyska? Vänd. 6 stycken ja. Danny röstar nej. Danny är sån jävla... Vad heter det? Fascist. Ja, ja. Exakt. Ja, det var det bara, ordet jag lät ja. Efter. Det var rättshaverist heter det va? Fasche. Fascist. Vad händer om alla säger nej? Vad var det som skulle hända då? Då har vi en tracker här. Så kommer vi flytta den. Du kommer sätta den där. Sen kommer vi göra röstning till. Blir det då failat så flyttar vi den dit. Flyttar den dit. Och sen så om det blir failat fjärde gången i rad, då lägger vi bara upp den översta policyn. Okej. Okay. Ja, jag fick tracken låg i förpackningen. Vi kan använda en bil. Nej, men det var en annars. En riktig. Det är ballar. Då får du bekänna färg, Tim. Tack. Vad har jag fått? Jag har fått en av varje. För jag fick två av den ena och en av den andra. Tänk om jag inte har fått en. En av den ena och en av den andra. Så kan man ju hålla på också. Att man kan säga att man ger någon något som man inte får. Aha. Så får ju den snacka emot så är det liksom... Stämmer detta, Theo? Ja. Gav du honom två? Olika? Det här är för big brain känner jag än så länge. Ja, faktiskt. Mm-hmm. Jag fick två olika, men jag är Libbe. Libbe Gran. Ja. Då passar vi vidare till Bilbao. Så det är Lisa och Angelica som kan bli... Nej, nu. Alla utom... Jag och Theo var ju senast, så nu kan du välja Björn, Danny, Lisa och Angelica. Ja, det var de två senaste. Mm. Okej. Okay. Jag väljer... Angelica. Jaha. Mm-hmm. Jävligt konstigt. Röstning. Det är till en början här nu så är det extremt spridda skurar. Det är olika presidenter som väljer olika personer hela vägen, så det finns ju liksom inga slutsatser att dra. Nej, det är ju länge. Det är ju så man får känna på alla lite. Ska jag rösta? Eller? Ja. Yep. Vill ha in dig själv? Ja. Vet du fan, jag tror inte. Nej, jag kan ju inte göra ett bra jobb. Jag är ju fascist. Jag fortsätter på mitt spår. Danny röstar nej. Okej, då ska Billy ta 3 stycken. Välja bort en och ge 2 till Angelica. Nu jäklar ska hon få bekänna färg. Kommer det en fascistlag nu så grillas det. Nu kommer du ut med ett upp. Vad fick hon, Billy? Det får hon svar på. Jag fick 3 av samma i upptagningen. Vad pratar vi för? Är det, var det blåa kort eller var det orangea kort? Hjälp mig. Jag kan Angelica få kolla nu? Har du kollat på det? Nej. Okej. Okej. Om jag inte gillar någon av dem, vad ska jag då? Lägga en av dem. Du måste välja en. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Okej, jag lägger den då. Så, och så kastar jag en. Aj, aj, aj. Som vi misstänkte. Okej. Okay. Ja, fast jag är ju inte det. Det var stämmer så alltså att du fick en av varje. Nej, 2. Lika. Ja.
Hon fick två lika. Det kan jag konfirmera. Ja. Och du slängde inte bort en liberal? Nej. Tydligt i alla fall. Ja, men vi behöver inte älta det. Nej, det behöver vi inte göra. Nej. Nu är det Lisa som ska få välja kansler. Oj. Okej. Okay. Ja, men då väljer jag grislingen då. Tackar. Det blev bra. Det känns sist. Vi har valt Danny och Theo. Theo valde ju den. Precis. Angelica la den. Björn la liberal, jag la liberal. Ja. Så är det va? Nu. Mm. Stämmer. Bort man själv. Men du sa... Okej. Okay. En av varje fick jag. Mm-hmm. En liberal, en fascist. Mm. Enligt så rykten fick Danny, eller Theo fick en av varje. Nej, Theo fick inte en av varje. Två likadana. Ja, jag drog upp. Det var Danny som sa att han hade fått tre likadana. Jag hade lite lägligt. Att han prickar plockar upp tre röda och sen plockar Billy upp tre röda. Det är lite jag säger inget, så har inget sagt. Nej, men det är Billy som är skum av oss. Säger jag direkt. Du är lite skum, ja. Du är du som älskar att säga nej, nej, nej. Ja, men... Jaha, då röstar vi om Björn ska få vara kansler. Jajamän. Hoppas att alla i chatten har koll på vem som är vem, annars får ni skvallra internt med varandra. Vi kan ändå inte se chatten här. Ja, men det får bli på Discord, tänker jag. Ja, gå in på vår Discord så kan ni skvallra med varandra där om vad som händer och vilka tells folk har. Mm. Okej, okay, gälla. Gälla, lätt gå. Lätt vänd. Jaha, två nu. Va? Där har vi dem. Där har vi dem. De två också. Jävla råttor. Billy Angelica. Men då blir han ändå fattig majoritet, eller? Ja, majoritet, ja. Jag börjar faktiskt tro en sak, men jag vet inte om jag säger det högt. Nej, men det är klart, om du vill. Det är ändå för att säga som du vill. Ja, men jag tycker ju Billy känns konstigt. Jo, men så här till allmänt, eller? Nej, nej. Vi kunde ta det efteråt i så fall. Det känns lite pinsamt. Jag har precis tagit in en flabb kaffe. Alltså ska man blanda de här igen sen eller? För de här kommer ju ta slut nu. Va? Jag tog det härifrån nu. Ska jag men vi får blanda dem sen och lägga tillbaka dem. Ja. Okay. Menar du i spelet? I spelet. Ja, okay. Vill jag klargöra. Nu fick jag... Ja, du fick tre av samma. Ja, gud vilken otur. När det redan har gått två gånger. Jag började tveka på att ni fick det, men jag fick det. Vänta, jag lägger den här. Mm. Är det självaste Hitler vi har att göra med här? Så att det skulle alltså dratts tre trippelfascister hittills? Okej. Okay. Så då, du menar att du fick två nu? Absolut. Det kommer att bli en fascistlag. Ja, men det här glömde vi, va? Just det, vi glömde det. Take a look. Men vi kan få skippa det nu så tar vi nästa. Men nu är det ju att... Den där, nu är den borta, ja, men okay, den då kommer ju nästa. Okay. Vad står där? Det står, the president picks the next presidential candidate. Okay, så, nu, så då börjar du, nu väljs den in och då får du välja nästa president. Så du behöver inte skicka den till Angelica, utan du kan välja. Nej, det vill vi inte. Nej, verkligen inte. Alltså, Billy är fascist, det är inte jag som är det. Ja, men nu den lägger jag... kommer från din mun här. Jag har inte anklagat dig för någonting. Påhopp. För att ni båda är fascister, tror jag. Alltså, jag tackar Lisa så mycket för det samarbetet också. Ja, jag ber om ursäkt. Lägga den där. Men jag blandar upp dem här. Men jag ska alltså välja vem som ska vara president nu. Ja. Du ska välja president. jag känner mig inte så bekväm med någon. Men absolut inte. Nej, där är nej, inte på mig. Jo. Ja, det är faktiskt. Så jag lägger den där, får jag göra, va? Tack, absolut. Ja. Fiske är jag säker med. Eller känner mig säker med fiske. Då känns det... du känner dig säker med fiske. Du har gett honom två fascistkort och han la upp ett fascistkort. Ja, man känns jävligt trygg. Ja, men, vad ser du det på? Nej, men bara känslan av att det som finns här borta. Nu är det skumt högerkanten. Också. Högerkanten. Ja. Ja, lite skum på Lisa också faktiskt. Jag förtjänar att vara med i det här gänget alls. Du sitter och håller den röda micken. Ja, för att jag är kommunist. Ja, det bästa ju. Inte Hitler. Ja, jag vet inte vem jag ska tro på. Det är ju tre personer som påstår att de har... Och jag tycker inte man ska... I det här läget känns det inte rätt att misstänkliggöra
kanslern som har fått två röda. För jag tror så att det handlar om att presidenten har lagt bort en liberal. Absolut, det är det snarare sannolikt. Danny det är det. Har varit den som fått tre röda då. Mm. Billy har fått tre röda. Mm. Du har fått tre röda. Bara minnet. Ja. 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 Varför jag tycker att det känns som att mötesanteckningar bara. Ja, exakt. Mentala mötesanteckningar. Jag tycker lite det känns som att Danny har så här suttit och spelat ett spel från start. Att han har väldigt så mentalt förberett sig typ. Och det gör bara fascister. Ja. Och autister. Och folk som ska vara med i Paradise. Mm. Ja, då ska vi välja en känsla. Det är du som gör det. Då får dominera. Och nu krävs det, det är inte nu, utan det är när en till fascistlag har valts in och om Hitler väljs då så är det fascistvinst. Ja. Men inte nu. Och man ska också börja skjuta. Nästa gång en fascistlag väljs in, så om det väljs in nu till exempel, så ska ju Theo skjuta en spelare. Clack a motherfucker. Mm. Eller är det nästa president? Eller är det Theo? Det måste ju vara att den läggs. Sen är det ju presidenten som, eftersom nu också förra kortet blev ju att presidenten väljer vem som nästa ska vara. Då måste det vara den nuvarande. Logiskt, logiskt. Ja, okay. Sittande president. Presidenten säger. På rundan när den läggs skjuter man. Ja. Och då får man varken prata eller rösta. Det enda som, det enda om man som blir skjuten, händer, den som blir skjuten ska avslöja klassisk, om den är Hitler eller ej. Inget mer. Och sen fortsätter spelet som vanligt. Mm. All right. Ja, då ja, jag provar på Björn. Men jag hade den precis. Hade du? Ja. Aha, okay. Just det. Jag litar dig på Björn. Hoppsan. Ja. Ja. Senaste. Då, ja, det var ju Lisa och Björn. Lisa och Björn. Mm. Eventuellt. Du satt med Tim kanske? Innan. Ja. Fast då var det tvärtom. Dumt, va? Ja. Nej, jag var det känslor då också. Ja, okej. Okay. Men jag då har en chansning. Jag lägger dem på Tim igen. Rösta. Jag kan inte. It's time for vote. Jag kan inte avgöra. It's time for the vote later. Vem jag ska tro. Är vi redo att rösta igen? Igen. Okej, jetzt. Oj. Ja, men det blev det 100% nu. Ja. Jag tycker det är fint att oavsett våra politiska åsikter så kan vi ändå komma överens. Mm. Verkligen. Vi har valt faktiskt pensionerna. Kansla varje gång. Och så vidare, och så vidare. Ja, det har inte varit så mycket spretande hjärna. Men det är väl för att ingen har någon åsikt. Nej, exakt. Alla bara, ja. Ingen har ett godiset heller. Jag har väldigt tydliga åsikter. Ja, jag fick 2 fascist och 1 liberalt. Jag har gett en av varje igen. Vad är det sitt säger till? Sitt och titta på. Stämmer. Ja. Men jag tycker du är för lurig för att hålla på så här. Jag tycker du känns... Men jag har ju inte så mycket till val. Du känns mer fascistig än vad du... Du kunde gett han 2 fascistig. Men varför skulle jag vilja göra det? Du känns mycket mer fascistig än... Blev det en libbe? Libbe. Det blev en libbelag. Men det, ja... Lika, nu. Lika. Nu är det inte, blir det inte lite funky wonky nu? Nej, tänker jag. Presidentskapet går vidare till ja, det är det som är wonky, Hitler menar. Himself nästan. För nu får du lov att skjuta någon. Nej, du måste välja in en fascistlag. Aha, okej. Okay. Ja, men då så. Då är det inte. Ja. Du är lite så väldigt stissig. Nej, men som en sån vänsterextremist på Twitter liksom. Ja, så helt alarmistisk. Så, nu skjut någon. Nej, inte för nästa val. Nej, det var någon som stampade på en 50-50. Sån. Nu kommer alla invandrare dödas. Jag är ju liberal. Ja, jag med. Nej absolut inte. Jo, jag är det. Billy. Jag litar inte på. Billy. Jag litar inte på dig. Här. Personangrepp. Björn. Ja. Menar det. Alltså, ni gör sånt stort misstag nu. Jag tycker Björn får känslor hela tiden ifrån Theo och Billy, men Theo gav till mig. Jag fattar inte. Nej, jag är också. Jag gör inga konstigheter heller. Att han var kansler innan. Nej, just det, vi ska rösta först. Vi ska rösta, ja. Förlåt. Just det där kan man ju faktiskt påverka. Ja, om du tycker det är så jobbigt att han ger den till mig. Ja, varför röstar jag ja hela tiden? Det är som att jag bara går och lägger blanka röster. Men jag har personer och jag hade röstat nej på. Det kan jag säga. 1, 2, 3.
Nu blev det lite mer spritt här. Nu börjar det hända lite grejer. Ja. Varför ska du börja råda runt i grytan? Ja, men vad fan? Det känns bara som att du blev full i fan. Ja. Jag blev uttråkad. Ja, för att varför röstar du så? För att jag är liberal. Jag litar inte på det. Varför inte det? Har gjort någonting konstigt? Han inte är liberal. Men du försökte ge honom Angelica, och Angelica röstar nej på mig. Ja, men jag bara fick en känsla. Men förra rundan gav du honom kansler. Också nu, fan. Jag sa det är också jävligt att farligt att ha en känsla. Ja, och jag, det var för att du också gav den till honom. Detta är roligt. Nej. Blev det en trio igen av Billy? Ah, för helvete. Det blev en trio igen. Men det är som tur bara liberala kort. Bara liberala. Visst? Alltså det är för tre fascistkort. Det tror vi inte på. Alltså för helvete. Jag tycker det är jävligt sust detta. Ja, hur många röda finns det ens? Jag vet inte. Men alla Billy får tag på varenda en. Ja. Billy. Alltså vill du... Det är inte jag som blandar. Dö. Nej, men du har gett den här till mig två gånger och varje gång har du fuckat mig i anan så att säga. Visa nu. Eller är de båda och är så här. Ja, mm. du fuckar tror. Mig. Ja, oh, nej. Sluta välja mig så att jag måste välja röda kort. Oh. Nej. Jag är så himla liberal. Precis. Kolla. Och vad fick du då? Jag fick två röda. Ja, jag sa ju det. Jag fick ju tre röda. Ni begriper väl det? Och nu är det så att nu måste Billy skjuta någon. Va? Jag trodde det var jag som skulle du skjuter det. Du Angelica i så fall. Så nu får du välja... Skjuta själv. Om du då är liberal, då vill du ha prickat ut Hitler. Och om du är en fascist så vill du skjuta en liberal, va? Enkelt. Just det, fascisterna vet jag. Använd gärna presidentbrickan som liksom pistol. Så nej, jag ska extra... se om vi hittar bättre pistoler. Ja, okej. Okay. Ta sånt airsoft. Vi klart kan du får babbla hur mycket du vill, men du kommer ändå bli skjuten. Bygga snabbt sånt. Han kan inte ha fått, vad blir det nu, 9 stycken fascister. Och inte hur många brickor finns det i spelet? Ja, men det är quick maths. Rimligt. Är det 17 kanske. Jag vet och de tre... första rundorna så fick vi, eller förra första rundorna fick vi 3 stycken trippelfascist. Ja. Det är inte möjligt. Ja. Nej, det är absolut inte någon som ljuger. Och sen så fick väl Dan i det första rundorna. Teo, påstås han fick det ju. Ja, det var det. Du fick också. Nej, jag fick 2 och en blå. Dan sa att han fick 3 röda igen och 3 röda igen. Det är ju det tror jag. Här. Nej, han har fått 2 3 rödingar har Billy fått. Okay, då, han har bara varit president 2 gånger. Det var det kanske Lisa först då. Jag har inte varit president denna gång. Nej. Jag har varit kansler. Vitalt. Nu ska Billy skjuta en jävel. Vem ska han skjuta? Jag har ingen aning. Ja, han kommer ju skjuta mig såklart. Eller Danny. Åh, nice. Nej, vad är det? Det ska jag ont också tycker jag. Är det Nerf? Nej, det är bara en vattenpistol. Nej. Eller vatten? Nej, det är en tom. Öl i. Fyll den med vaniljkola. Mm. Jaha, någon ska skjutas, Billy. Du skjuter inte mig efter vad du... Ja, exakt, en sån pistol igen. De hade på andra världskriget. Skjuter Björn. Har ni sett Inglourious Basterds? De hade en sån där. Riktig luger är det han sitter med nu. Björn har ju röstat liberalt varje gång förutom nu sista gången när... Nej, jag har lagt 2 fascist för jag har fått röda kort hela tiden ju. Ja. Just men det är från han båda gångerna, ja. Ja, men så då är det ju väldigt misstänkt om han skjuter dig. Ja. För att du har ju inte gett honom något annat val än och ja, alla jag, gångerna jag som du... har fått röda kort. Just det. Mm. Har du något mer att säga, Theo? Jag tänker att... Ja. Jag tänker att det blir läskigt när Nabil sätter med en pistol. Ja. Så han kommer inte skjuta mig. Nej, jag ska inte skjuta dig. Då får du skjuta. Då får du nästan skjuta Danny. Om du inte ska skjuta Angelica. Du har ett eget val. Nej. Det enda jag tänker vill skjuta själv och skit i alla. Du ser så naturlig ut med den när okay. Du står och väljer mellan liv. Men jag skjuter faktiskt Danny. Du är död. Då får du avslöja om du är Hitler eller inte Hitler. Inte Hitler. Och sen får du vara tyst. Okay. Mm. Då är Lisa president. Lisa ska vara president. Hon ska välja kansler. Vänta, det här fattar inte jag. President must kill a player, men veto power is unlocked.
Vetorätt är då om det är att kanslern och presidenten kommer överens när de har plockat upp policies. Så säger jag bara, nej men vi vill inte välja någon av dem. Ah. Aha. Och det handlar inte om, ja, det handlar inte om skottet. Det handlar om policy. Precis, veto handlar om okej, policy. För det är för att inte en liberal ska tvingas lägga den sista fascist. Typ, antar jag. Typ. Jag vet inte faktiskt varför den är där, men då kan två som liksom är på samma lag kan ju då bara, nej men den plockar vi bort. Så tar man tre nya tror jag. Och sen måste man välja en. Jag tror okay. Det så det går till. Okej. Är inte Danny kvar nu? Nej, han är skjuten. Okej. Okay. Till och med ur bild. Vi sköt honom på riktigt alltså. Så att, jag tror att jag ger den till dig. Ja, tack. För att du känns ofascistisk. Stämmer det? Ja. Okej. Ja. Tack. Då blir jag vald till kansler. Så himla roligt då. För det är ju så att då vinner ju fascisterna. Ah. För det är Hitler som sitter här. Woo! Dålig sista kommentar av mig. Ja då! Aj, aj, aj. Är det fascist? Jävel. Är det fascist? Alla fascister, nej men. Ja, danke bitte. Det var Björn. Ja, det var Björn. Fan. Björn, Billy, Tim. Wow. Ingen trodde jag var fascist. Erkänn. Bacon, broccoli och tomato. Men fan, jag tyckte Theo, du hade sån lurig min i ansiktet. Det var precis som att du var... Han var osäker. Han var bara precis som vanligt. Ja, just det. Det såg ut så. Ja, vad skönt. Ja, just det, du fan, visste inte vilka som jag visste inte vem som var på min sida. Nej. Ja, okej. Okay. Trodde du att det var jag? Nej. Okej. Okay. Inte riktigt. Nej, jag börjar liksom börja känna att Björn ändå var på min sida. Alltså, och lite Billy också, men jag var också lite inne på att Lisa kanske var på min sida. Jag tänkte att det var Billy och tjejerna alltså som var de onda. Ja. Alltså jag visste att du var Hitler, men jag glömde det under matchen för du var så jäkla liberal. Jag vill ju bara vara... Och sen kom jag på, just det, du är ju Hitler. Ja, för du röstade ju ändå ett jag fick, liberalt jag fick, i början. Två gånger fick jag ju en av varje och jag valde liberal båda gångerna. Ja, det var snyggt var det. Marginal. Ja. Alltså vi låg ju liksom... Ja. Jag, man kostar på sig som ibland. Jag kunde vara sneaky. Mm. Då har vi lite koll på det går till. Absolut. Nu är runda. Oh, ja. Blev... Ja. Du fick tre röda direkt. Jag fick tre röda direkt. Jag fick faktiskt också du tre fick röda. Inte tre röda, Billy. Första gången fick jag inte tre röda. Andra gången fick jag tre röda. När du fick dem hade jag tre röda. Det är, ja. Det är många. Ändå skönt att slippa ljuga. Ja. Mycket lättare. Det är skönt nu att prata ut om det. Prata ut om sina åsikter. Klumpen i magen ska lösas upp innan nästa runda. Men gud vad man kan bli misstänksam och hatisk. Alltså. Jag skäms att jag anklagar dig. Ja. Men du hade rätt. Din magkänsla var ju korrekt där. Det är så efter valet säger man liksom så. Ja, du är fascist. Ja. Vi ska väl ändå umfostra oss. Men jag sa ändå vid något tillfälle att det är ni två som... Ja, men du anklagar mig. Jag trodde på dig själv. Ja, men du var väldigt fascistisk. Ja, i mitt sätt. I din framtoning. Mister, jag har två poddar redan. Ändå som inte använder mic. Men jag har tillbaka med det när Björn skulle läsa det. Kolla, plocka bort det. Det är jävla rötta där i ryggen. Fan vad roligt att se nästan 500 som sitter och glor live. Alltså jag har ju för fan haft micken hela tiden ju. Se till att... Skulle blanda korten. Se till att droppa en like. Helvete. Nu. Vi kommer inte sätta igång nästa runda förrän vi har nått åtminstone 200 likes på streamen. Ja, men det stämmer. Så sitter vi här nu bara uppdatera alla som är nytillkomna. Vi spelar Secret Hitler. Finns jättebra video på YouTube om ni är osäkra på reglerna. Ta 4 minuter och kolla på den. Vi spelar med Björn, TP på den Grisli Karlsson. Yes. Vi spelar med Theo Fiskeflyg Gustafsson. Vi spelar med Billy med Spitted. Amen. Rubidebir. Nilsson. Nilsson. Lisa Dalli Dalin. Angelica Ann Sisali. Dalli. Tim och Dalli. Dilla Dalli. Tim och Dalli. Tim LinkedIn-kvist. Var det idag när jag satt på flygplatsen och arbetade. Jag var digital nomad. Ja. Jag var en riktig digital nomad och bara så mailade bara så. Please change, start production please. Det enda han behöver är en laptop. Ni kan, en laptop och wifi och hela världen är min arbetsplats. Och nu ska jag surfa in på Bali.
här kan ni lägga dem. Lägg in dem igen. Alla har lagt i alla korten, va? Ja. Och rösterna också. Björn kan blanda nu. Nej, men den här också. Jag orkar inte om jag får... Det är en ny runda liksom. Jag kommer ha svårt att släppa alltså grudges från förra rundan, känner jag. Ja. Jag bara, du ligger mig lite. Mm, långsint. Någon någonting från kylen? Nej. Ja, det är bra för mig nu. Tur jag sa det i micken. Ja, jag tänkte också på det. Chatten, någon som vill ha något från kylen? Ja. Så är det bara att skicka postkod. Vem känner sig? Väldigt liberal sagt. Det känns som att det är tunt. Åh oh, nej. Ja, det är så fan. Det är min. Yes. Yes. Så jävla gud. Man kan ha på röst. Nej. Okej. Det kändes väl klockrent. Absolut. Ja, men vi kan väl börja på... Du hann göra din. Ja, du hann göra ja, borta, just det. Då, så det var inte... då börjar vi här på Ann. Vad är det här? Jelika. Vad är det? President? Mm. Shishiali. Det är du som är teknisk... Ska vi köra den igen? Teknisk... Ja, okej. Det är det lättaste. Så länge du inte pausar det mitt i. All players close your eyes and put your fist out over the table so that any player can see it. It's nighttime in Germany. Whatever flowers bloom during the nighttime in Germany are blooming. Smell them now. Regular fascists who are not secret Hitler may now open their eyes. Hitler, keep your eyes closed, but extend your thumb into a thumbs up so the other fascists can identify you. If you are a fascist, look around the table and identify your fascist friend. You should only see one other pair of eyes. Now, identify your leader, Secret Hitler. Hitler, keep your thumb up. Hitler, use your thumb. Good. Now that the fascists have identified each other and Secret Hitler, the fascists can close their eyes. Hitler, return your thumb to your Hitler hole. All players may now open their eyes. If anything went wrong during the night, speak now. Or forever ruin the game. Forever. Are you sure? You not a single one of you ruined the game. Baskaket. Do you want to be that person who will be known forever as the one who ruined the game? This is your last chance to speak now. Everyone's looking at you. They know. Alltså, vad händer? You know. Did you ruin the game? Men snälla, håll flabben. If you ruined the game, speak now. And claim your shame, game ruiner. Lite självgod. Jag tror inte jag betalt per mening. If no one has ruined the game, please disregard the previous admonitions. It's a new day for Germany and a step toward a new future. Will it be a future of hope? And liberty of kittens and puppies and cotton candy and back rubs. Alltså, with kommer... no traffic and a sunny sky. Or one of terror and war and nothing but daytime talk shows on television. Choose your allies wisely. It is up to you to guide the nation. Vad är det, ett Easter egg eller vad är det som händer? Try to stop the secret Hitler. Boom. Kunde du göra den? Absolut inte. För lång. Verkligen. Flera minuter för lång. Tänk om den... Så har vi inte på samma som vi hade första gången. Det är randomizer, ja. Vet. De har säkert tänk om alla bara hade suttit så fortfarande. Jag älskar. Som jävla Robinson-tävling. Upp.
Tim, stek på armen. Jag tränade armarna till slut, idag, så. Och så kunde jag inte hålla i cykelstyret på vägen hem för att jag orkade inte. Och nu fick du det här också. Ja, precis. Ja, fan. Ja, ja. Angelica, du är president. Ja, det ska jag välja. Vem ska vara kansler? Då spelar det ingen roll just nu egentligen. Nej, men inte du är fascist så vet du inte. Nej, just det. Ska ta min tid. Ja, det gäller. Ja, det är en svår där i början. Ja, tack så hjärtligt. Det ser ut som ett munspel. Jag bara tänkte på det direkt. Jaha, faktiskt. Du har ett fel. Rekvisita kommer dit. Alles bredden. 3, 2, 1. Kör. Ja. Flippe. Ja, Björn direkt, ja. Björn med sin direkt. Kunde vi dra? Ska alltid bara bråka. Kunde vi dra några slutsatser förra gången av nej-röster? Ja-röster? Nej. Nej, det var rätt så svårt. Jag vet inte om. Det är en trams. Ja. Nej, men det känns ändå som att vill man. Det känns roligare att köra med öppna röster, absolut. Stängda röster eller så, dolda, är lite fattigt. Ja. Men hade du inte blivit vald direkt där som chancellor, så hade det kanske blivit att fascister hade röstat lite när och försökt få till en annan och sådär. Mm. Försökt övertyga folk att rösta nien. Mm. Nien. Jaha, då är du chancellor, då ska du. Just det. Jag ger dig. Tack. 3. En ska bort. Och två ska till kanslern där borta. Bort med den. Den ska bort. Lägger och den där. Så får du dem. Hoppas att du väljer rätt. Ja. Tack. Vad fick han? En av varje. Stämmer mycket bra. Jaha, okay. Då är det valet ganska lätt då, eller? Det är jättelätt. Ja. Fascist. King och lägga en fascist. Så är jag kylig. Ja, vad? Som den Robert Gustafsson-sketchen. Ja, en av varje. Ja, vad ska du rösta på då? Fascisterna. Bra. Tack. Bra jobbat. Bra jobbat allihopa. Jävla king. Mycket bra. Jag tar över den. Ja, då får du tillbaka den. Jag märker att det är farligt att lita på den första magkänslan. Ja. Alltså, bara med tanke på Ryxis. Det är också så, ja. Man vill bara ställa sig in i början. Precis, att det känns som att det är det man gör. Nu är det jag. Någon som är på min sida? Libbe. Vilken sida är det? Jag är liberal. Ja, då är jag. Fellow Libbe. Fan, vad sjukt. Alla här är det. Mm, ja. Jag är så liberal den här rundan. Jag tror på Lisa. Oh. Famous last words. Jag hade klipp in det sen efter den här rundan. Ja, ja, precis. Jag tror på Lisa. Jag okay. Tror på Lisa. Jag tror. Det skulle vara rätt att ja, jag blev vald där. Okej, då ska vi rösta om Lisa för att vara känslor. Ja. 1, 2, 3. Ja, den svår, nej. Björn och Danny gillar inte det. Nej. Björn har röstat nej på alla. Ja, men jag tänker här i början, så jag vet ju bara att jag är liberal. Då borde jag inte chansa att få in någon annan som känslor. Utan jag vill vänta tills jag får. Nej, det är klart. Nej, men jag bara tänker. Hur går det än så länge, tänker du? Jag markerar tydligt att jag är god. Yes. Alla har fattat det. Big boy and Björn. Tack. Just det, jag ska. Jag ska ge dem till dig. Killen delar kort. Förlåt. Okej. Ja. Svårt val. Jag hade inget val. Jag fick 2 av samma då. Jag fick 3 av samma. Säger han. Jag har nog inte. Så då blir det en sån. Jaha. Ja. Men du erkände också att det var 2 av samma som du gav mig. Jag gav 2 till dig. Bara räkna. Och jag fick 3. Nåk att du fick 3 av då. Fick jag. Okej. Okay. Jag förutsätter mig inte för då kommer jag skrika. Pepsodentare. Lägg av! Hans hemliga vapen. Nej! Så håller jag jättehårt i någon. Så, du håller jättehårt i den här. Så sitter jag och läser om Zlatan till. Är Björn säker på, eller vem har vi känt på nu som känns? Det är Theo och det är Lisa. Lisa var ju fascistlag, så bara säga. Jag är absolut sugen. Du är 100% sugen. Mm. Det känns ändå som att vi har lite
fall ifall det skulle skita sig duktigt. Men vi gör så. Vad har vi då? Vad menar du? Alltså möjlighet att rädda upp. Ja, men exakt, eftersom att det ligger en av varje. Om det skulle vara så att det blir kack i brevlådan liksom. Ja, ja. Jag väljer. Nu röstar jag då, eftersom jag vet att jag är liberal. Så röstar jag nu. Ska vi rösta? På ett annat sätt. Man har liksom inga tells på någon heller. Nej, det är svårt. Det är svårt. Är vi redo? Jajamän. 3, 2, 1. Oj! Oj! 3, nej! Jag tyckte bara det hade varit roligt om vi... Björns med så självsäker. Men du får ändå bli det, för det var 4 som röstade ja. Men du har ju inga, så du ska veta att du inte har något särskilt förtroende. Nej, nej, jag kommer ha svårt att få igenom mina förslag i riksdagen. Ja. Så att, ja. Det är en, onda blickar i korridoren. Du kommer kanske regera på någon annans budget. Absolut. Jaha, Danny. Hur ser det ut? Jag fick 2 röda och 1 blå. Tackar vi för. Och Björn får 1 av varje av mig. Valet var ganska enkelt för Björn. Han behöver inte ens se. Han tittar inte ens. Han är Mr. Cooley. Mr. Cooling. Ja, skumbar. Ändå jag behöver. Det var skumrask. Jag kan titta på den, jag kan titta på den. Nej, jag vill inte det. Nej, men nu tittar på den. Danny pratar sanning. Okej. Jag fick 1 av varje. Det är inte så att vi ska hoppa över Björn nu, nej. Nej. Danny pratar sant. Ju... Danny pratar sant. Kassar. Ja, just det. Ja. Nej, det borde inte bara... Väl, ja. Det borde bara gå ju. Ja. Förlåt. Jag tyckte det kändes bra med Angelica i maggropen, så jag kör en gång till. Mm. I övre magmunnen. Mm-hmm. Det är lite bråk på magmunnen, varning nu. Bråk på magmunnen. Ah. Bråk, va? Vilket jävla det var skit. Första presidenten, va? Ja, det var det. Va? Angelica. Jag var det, ja. Mm. Och du skickar ju uppenbarligen någon liberalt kort till din känsla. Till Theo, va? Ja, för den där hamnar ju där. Ja. Nej, nej, så kan det vara. 1, 2, 3. Vänta. Ah, okay. Oj. Mhm. Mm. Nien. 2 nien. Från vilka? Theo och Theo. Theo och Theo. Tim och Theo. Nej, vänta, förlåt. Jag måste kolla först. Min sambo var ju väldigt så här att om det blir en flicka så ska den heta Tej. Men det blev ju Timotej. Mm. Och det är jag inte med på. Det är ingen tjej heller, så vi behöver aldrig ta den diskussionen vidare. Nej, för Tej är så tydligt tjejnamn. Jag vet inte. T-A-Y-E i alla fall. T-A-Y. Aha, okej. T-H-A-I. Nej. T-E-J. Tej. Jaha, vad hände nu? Du fick... Nej, hon smyger under radarn. Vad fick du? Jag är lite på Angelica, så jag gav henne 1 av varje. Ja. Hon valde att lägga den blåa. Skönt. Okej, okay. Och vad fick du upp på din hand? Ah, han kanske hade valet att ge 2 liberala. Men... Fick du upp? jag fick upp 2 fascist och 1 liberal. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, ja. Mm. Den har man ju hört. Lät som en liten lie det. Nock. Resultatet är detsamma. Resultatet är detsamma. Ja. Nu är Theo president. Ja, det är jag. Varför pekar du upp den? Nej, bara känsla. Nej. Ja, det har han. Det är aldrig ett bra tecken. Nu tror jag det kommer... jag kan gärna vara. Jag bara känner att det kommer gå åt helvete denna här nu. Det kommer nu, kommer vara, det börja nu facka. Kommer det vara, ja, sådär. Absolut. Oh, jag fick 2. Ge mig cancer. 100%. Ja, vi ger den till Lisa. Ge mig. Hon var aldrig fascist sist. Nej, jag hade inte så mycket val. Nej, men har ändå inte nu heller, i historieböckerna kommer ändå stå att Lisa valde fascist. Oavsett om du hade val eller ej. Just det. Ja, då röstar vi. Oh, det här var svårt, tyckte jag. Redeeming chans. 1, 2, 3. 2 nej. Nej från Angelica och Danny. Mm. Jag från resten. Okej, oskönt. Ska vi säga? Jag är liberal. Vem är liberal? Alla. Alla, tror jag. Men... Vem är någon som man kan liksom känna att man bör lita på lite mer? Jag litar, det går på, jag litar på Angelica. Det går bra för vårt parti. Ja. Men man vill ändå försöka lista ut vem som är ond. Mm. Ja, men exakt.
Jag har gett två olika. Okej. Okay. Oh, nu kan det bli mjukfest. Ja. Men ja, vad händer om han skulle ljuga för mig? Ja, då får du ju övertyga oss om att det är han som ljuger. Då vet vi att det är Teres med råtan i grytan. Var det två olika? Det var två olika. Okej. Okay. Oh, den röda. Oj. Det krävs bara en liberal lag till. Mm. Vad gör jag? Och nu har liberalerna lagt vägen där. Ska vi blanda eller? Vad menar du? Får jag? Att man får lov att inte lägga någonting alls. Eller? Precis, men det är ju, det är ju här. Okej, okay, det är när man kommer fram på den. Okej, okay, ja, ja, ja. Ah, det är på den röda, okej. Okay. Förlåt. Där är inga perks på denna, nej. Nej, det är, allt, det är bara allting underbart och fantastiskt. Ja. Ja. Så här är ju dödskallar och skott och här är ju en duva och en krans och goda symboler. Då kör vi Billy. Vad fick du upp? Två röda, en blå eller två blå? Två röda, en blå. Nej, tror jag inte på. Alltså, jag tror han är fascist. Ja, det kan mycket väl vara så. Jag tänker att det är väldigt modigt av Lisa, om hon är fascist och fick en av varje och lägga en liberal nu, är väldigt, väldigt modigt. Mm. Ja, ja. Jag har tre baserat på blickar. Som okay. Jag tror är fascist. Du som är en trippelfascist första rundan. Ja. Ja. Jag har en... Ja, det är den... Timmen är farsan i gänget. Jag har... Just det också, för nu kan ju ni inte 100% men ändå anta att jag inte är det. Då blir det ju ännu mer misstänkt. Där. Oddsen höjs ju på vissa andra, va? Ja. Jag känner mig trygg med damerna i denna rundan. Jag känner mig otrygg med Theo och Lisa. Och jag är lite otrygg med Theo och Lisa. Japp. Yep. Okej. Okay. Och jag är lite skum också på Danny. För jag vill lita på Danny. Men det känns också som att han kan vara lite lurig. Och vill att jag ska lita på honom. Genom att säga att han litar på mig. Men fortfarande. Sova. Jag har inte sådär. Men jag känner mig mest trygg med dem också. Jag tycker att Lisa och Theo utbyter luriga blickar. Bara det. Ja, men då är det modigt. Då är det modigt luriga spelat. Luriga blickar. Ni ja, men det är ju som du hittar på. Okej, fascisternas tur. Inget argument för varför han skulle peka ut två personer som försvinner, men bara så här, blickar. Ja. Så här. Alltså jag tycker det är skitsvårt. Det är ingenting. Det känns inte riktigt som där är någon som har avslöjat någonting. Nej. Alls. Nej. Och jävlar många gifted membership. Och jävlar. I thank you. Tack. Det? Då går man profit nu idag. Kalle Kroknäs fick ett medlemskap. Det var ju Sven Tersson. Ja, satan rent, alltså, men ni har medlemmar på kanalen nu. Alltså. Jag vill hälsa till Sven. Tack Tor. Ja. Oh. Svenssons Jons Sven lillebror. Kan det vara det? Det är han som är känd som Bosse Bäcker på Starpsgård. Tor Svensson. Ah, okej. Okay. Tösse Tor. Det står hälsa Angelica. Kan det vara? Hälsa Angelica skrev Tor Svensson. Hälsa till dig. Känner du någon? Jajamän! Jons lillebror. Hej Tor. Ja, det är Jons lillebror. Sven Jonsson. Jaha, du känner. Men fan känner är Jon. Det är Theo Storbror. Ja, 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 han. Är du Bobby ursprung? Nej, men man har varit around. Gud vad snuskigt. Hälsa Angelica, hon har varit around. Vad roligt, Theo, att du... Ja, skulle Theo varit här ju. Ja. Ja, fascisterna, det är er tur. All right. Det är billigt. Jag känns lite förstoppad även denna rundan. Än så länge. Nej, jag ser hur det har gått. Ni har grudge från förra rundan fortfarande mot mig, för jag var hemsk. Jag ska ändra Dannys tankar. Ja, okej. Okay. Rösta in mig nu. Jag tror nästan att båda tjejerna är fascister. Baserat på blickar. Nej, men för att ni försvarar så himla starkt. Jag blir lite. Vem har vi försvarat? Ja, men ni var på mig jättesnabbt. Ja, men du är ja, men du är så angelägna. Okej, okay. 1, 2 och 3. Ah! Oh, jävlar, okej. Okay. Danny blev inte. Jävlar. Oj. Okay. Vilken jävla... Billy och Lisa röstar ja. Är det då den flyttas fram, eller? Nej. Nu är det Lisa som är president. Då flyttas den hit här, ja. Dit. En felad. 0 felade, 1 felad. Ja. Bilen åker fram. Bilen kör framåt. Bilen åker fram. Och nu då vänder vi bara upp första i högen. Okay. Och nu ska jag bara välja någon av er fyra då.
Ja, det är upp till dig, men ja. Ja, det var ingen som blev vald, så nu kan du välja vem som helst. Mm. Du fick ju inte vara president, ah, och du fick ju inte vara chancellor. Det var jag som var president som inte får nu. Okej. Okay. Ja, antagligen. Va? Ah. Men kolla nu, mina, jag sa Theo och Lisa, och Lisa bara sa. De, har ni sett dem? Ja, ja, jag har försökt leta efter den videon så jävla många gånger. Det är så, det är, sån, är det Mellanöstern? Eller nej, är det Indien, jag, typ? Jag, när jag har googlat, ja, eller försökt söka på YouTube, så har jag skrivit Gypsy Lottery. Ja, för att då är det en man som har lagt ut massa vinster i bakluckan på sin bil. Ja. Och sen så, men vänta, och så vänta, får, vänta, vi har inte röstat än. Nej. Och så får folk betala. Ja. Och sen så står han så här. Jag gör det. Ah, handen. Och då säger du stopp. Stopp. Så vinner du bara skit. Så gjorde Lisa nu. Fast detta är ju bra. För jag är liberal. Ja, fast min, vad har Teo? Min främsta miss. Han inte verkar lita på det. Jag försöker snacka skit om dig. Har Teo suttit alltså i riksdagen tidigare? Jag har fått innan och jag har valt blått. Theo gav ju till Lisa 50, och Lisa 50. Valde blått. Ja, men jag tycker 50. Bara att ni har haft, jag vet inte, det kommer. Men det är det här jag menar. Mm. Men nu, okej. Okej, okay, nu. Man ser lite på. Nej, men nu. Okej. Okay. Nu tror jag att det kommer bli tre röda. Okej. Som jag fick. Ja, just det, nu ska vi rösta. Jag fick det faktiskt på riktigt. Det här känns ju, för nu röstade jag ju nej på Billis för att jag ville att Lisa skulle få välja. Men sen valde hon inte kanske den jag ville helst att hon skulle välja. För att du ville bli vald själv. Ja, absolut. Eller Angelica. Ah. Men är du god? Ja. Punkt. Angelica får ändå välja nästa. Ja. De två, ja. Alltså jävla. Jag är ingen jävla fascist. Nej. Jag kanske ser ut som en. Det kanske är ett hakkors på vaden, men jag ska inte ta mig tröjan. Kan man göra det på er? Jajamän. Det ligger som ett alster, ja. Men det är spegelvänd innan man tejpar den på kroppen. Rättvänd. Jag ska göra en slask, en kuk och ett hakkors. Han ska få jubba. Ja, det var det väl. Det var tre nu, eller? Vänta nu! Det här är äckligt. Fick du tre fascist, ja. Jag har inget val. Och du fick två? Jag har inget val, jag fick två vardag. Killen har inget val alls. Va? Vilken otur. Titta, som av en händelse. Nu ska presidenten inspektera. Den nya för att titta på någons partitillhörighet. Ah, det var det här vi missade. Mm. Ja, nu får du kolla på någons party membership. Den nästa president. Inte roll, men bara party membership. Sittande president. Ja. Och du får ju säga det direkt om du vill. Vem vill du titta på? Vänta. Du sa ju att du var skum på Tim. Ja, men jag vill helst välja den som är. Eller nej, jag får inte reda på om de är Hitler. Nej, utan du får bara reda på partiet. Man får, för till exempel, det här kortet är ju vilken Secret gubbe Rome man har. Ja. Ja, just det här är vilket parti man tillhör. Exakt. Ja. Så det gäller att ge party membership. Men det är väl ting som vi vill ha reda på, eller? Ja, mest. Annars så kan jag ju också kolla på. Fast det är men det men det kan lova, det är helt onödigt. Vi kan titta på mitt liberala kort, den kan ljuga för alla att det var fascist. Jag kan så tänka mig farsen. Jag kan också tänka mig att kolla på Tim eller på Danny. Men det är alltså, bättre. För grejen är, ska jag välja den som jag är mest misstänksam mot eller den som jag tror mig kunna lita på och sen... Ja, det kan du välja lite själv. Kan, liksom. Men för min del så tycker jag det är bättre att kolla svårt. Tim än Danny, för Tim kommer bli president nej, tidigare än Danny. Inte att jag skulle kolla Danny. Nej, men det var det som jag tänkte. Jaha, okej. För att vi behöver bara en till. Och jag tror att Angelica är god. Är så där är lite marginal. Och jag skulle du se safe, och för att du tror det, ingen tror Billy är safe. Ja, men nej verkligen. Ja, men, inte. Men om du tror, om du då får reda på att Tim är safe, då har vi liksom två runder där. Men det är, samtidigt är det slöseri på att ta mitt kort. Ja, ah, okej. Okay. Det är bara du som får titta. Sen får du bara berätta. Ja. Yes. En fascist, mm, som jag sa från början. Fy fan. Trippel, okej. Okej. Sitter hon och lyver? Ja, fy fan, hon sitter och ljuger. Du har suttit och övat in det här. Åh! Sitt nu och ljug, säg. Så, slumpen nu.
Så det kommer säkert vara tre fast, ja, ja, det var tre fascister. Ja, men okej. Okay. Ja, jag fick bara fem. Han är fascist. Den enda som kan råka dra döda. Jag är liberal. Nu får ni välja om ni litar på Lisa. Ja, mig, så jag har gjort jättemånga liberala acts. Men du har lagt han, du en fascist också i början? Ja. Det var förra rundan. Det var förra matchen. Ja, jag la den andra där, men jag la också den fjärde där. Jag la också den, i ett tillfälle när jag hade... Du la den första liberal. Du la en liberal först, ja. Den där var modig om den hon där är var min. Den sista liberala fascist. Var min. Mm. Men nu gör du precis som mitt party membership, så nu vet jag att du är ond och alla dina vänner är onda. Ja, han vet. Mm. Okej, okay, men det är Angelica som är president. Det jag ska bara berätta för alla här att historieböckerna kommer att vara hänsynslösa mot alla här. Som inte, födelsedagsgrisen in också, ja. Niklas. Det känns också taskigt att vara i en sån här lögnmatch. Jag ställer mig, på knä, Angelica. Ja. Jag vill verkligen ha den här. Ja. Ett litet avbrott bara. Ska vi sjunga? Vi gratulerar våra Niklas idag. Med blommor och blad, vi firar hans dag. Ja, vi gratulerar våra Niklas idag. Vi firar för att leva för Niklas, han är vi hipp hipp. Hurra, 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 hurra! Vad skönt att ni gjorde fyra. Alltså, vissa jag tre menar du? Inte det skånskt. Jo, det är skånskt. Jag tre, jaha, okej. Okay. Det fjärde är ju för kungen. Det vill inte vi veta av här nere. Jaha, är det så? Då ska jag sluta. Väldigt out of character att du körde fyra. Jag tänkte du nästan skulle köra två. I Malmö känns det inte som att du kör fyra. Det är mer så här. Nej, han kör sån. Hipp, hipp, hurra! Timmar kör den. Hurra! Sån riktig fascistrus. Och sen är det något. Ett sånt, sen något. Men bara när man säger hurra. Alltså, är fyrfaldigt leve? Fast då säger de ju... Är det så? Vad fan säger de? Va? Vad säger ni? Vi gratulerar. Ingen aning. Fyra. Fyrfaldigt. Jag är väldigt ivrig. Nu tappar vi fokus. Jag tror du gör rätt i det. Jag tror också det. Ja. Nu tycker du att liras. Ja, tycker du att det är en bra idé, Lisa? Är det för att du ska få ombord Björn eller är det för att han också är fascist? Jag är inte så bekymrad om Lisa. Jag... Lisa ljög om mitt parti medlemskap. Men jag litar på Angelica och vi behöver bara en till. En flabbergast. Och jag har konstant sagt att jag litar på er. Gör det väl på riktigt? Mm. Jag litar det är mer... ännu mer frustrerande att veta. Alltså det var en sak att argumentera för. Ja. Jag litar mer på dig än på Tim denna rundan. Men det var väldigt snyggt skrattat av Tim. Det skulle han ha. Ja. Ja, men det var ett nervöst. Om jag ljuger. Det var också så om jag det är lätt att skratta när man blir anklagad för någonting också. Om jag ljuger och kan leverera det skrattet. Då... Nej. Då är det du som skickas på casting i fortsättningen. Swishar en hundring, Björn, om jag inte är liberal. Okej. Vad säger jag? Okej. Ja, men, lätt att säga nu. Ja. Är du beredda? Två, tre. Ja, på alla utom Billy. Lite Billy. För många ja, kan jag nästan känna. I det här läget. Med en sån kvar. Men då är det presidenten som får tre kort. Snälla nu, Angelica. Bara vara en liberal till. Hon ser lite besviken. Är det tre fascister? Är det så? Ja. Det är Lisa, okay. Angelica och Björn. Om det lovar jag. Ja, alltså även om hon ger dig fasciskort nu så tror jag typ inte att det är hon bara baserat på att hon inte tyckte. Du menar att du fick tre? Jag fick tre. Alhamdulillah. Nock. Ja. Hon ser ändå ärlig ut. Ni två sitter och pratar med varandra som ni fascister. Nej. jag hade inget val, Björn. Jag hade verkligen inget val. Björn är lurig också för att han vet ju hur man spelar spelet, men... Ja, men jag... Oj. Den ska läggas här, Björn. Oj, förlåt. Fel hög. Jag fick två röda, ja. The president picks the next presidential candidate. Ja, det var ju lägligt. Va? Du får välja nästa sån. Undrar om det blir Lisa eller Björn. Vem ska vara president? Ja. Du får inte vara, men du var tyst. Kan inte ens nu när man får välja. Nej, valla, jag tror inte. Då väljer du Lisa, eller? Och så väljer Lisa... Nej. Du väljer mig. Jag väljer dig. Ja, tack. Danny, vad är din känsla på det hela? Alltså, jag har ingen aning. Men nu blev du konfunderad. Men går inte presidenten bara runt? Nej, men nu var det en specialgrej. Eftersom den valdes in här nu så blev det valt, liksom. Kan jag lita på det, Billy? Va? Nej.
Vad i helvete gör du? Fast jag också ringt. Jag bara räkar lite. Ja. Okej. Okay. Du får själv bedöma det. Har Billy haft någonting, någon makt någon gång? Alla bara bestämt sig. Han håller inte sin mikrofon. Tomt i glaset. Tim vill jag inte lita på. Det kändes så. Nej, för jag var ju fascist, det sa hon ju. Ja. Ja. Och det är skrattet. Ja. Jag är mycket sämre på att ljuga än så här. Alltså statistiskt så borde du inte välja mig heller. Nej. Bara för att någon av oss ljuger ju. Men, Så jag funderar på Danny. Är du liberal? Björn, jag är liberal. Ja. Björn är 100% liberal. Ja. Danny har inte lagt. Hur vet du det? Nej, men det är bara baserat på det som har hänt här. Han har inte ljugit någonting. Jag är intresserad av att se vad han gör. Det är... De och de är luriga. Billy och Danny har inte riktigt fått någon. Fortsätter presidentskapet där det tar in. Men okej, du säger att alla som har fått en chans att bevisa sig har varit luriga. De enda som inte... Alla är luriga som gör någonting. Precis, och det har ändå varit ganska... Jag är väldigt angelägen liberal. Ska ju ändå rösta så oavsett ju. Ja, du har mycket att säga för att vara liberal. Ja. Är det känns eller? Ja, då röstar vi. Okej. Sitter du och sokar om? För att jag gillade dig och sen började du gaffla om att du skulle välja in Billy som är Hitler själv. Hitler himself. Ja. Ah! 1, 2, 3. Det är för många ja! Alla röstar ja utom Billy. Ja. Då får vi se här nu. Det kanske blir 3 röda igen. Upp till bevis. Det är bra. Är det så? Det är det, och det innebär att det är någon som har ljugit innan detta. Ja, yeah, och nu har vi fått upp 3 gånger. I så fall. Men vadå, vi har blandat dem? Björn har blandat. Det är Björn som har blandat. Det kan vara han som är fascist med dem som jag om sin trippel. Ja. Jag fick en trippel direkt i början. Det är jävligt olyckligt. Jag har ju sagt hela tiden att han har ljugit. Lisa har ljugit. Hon gör Angelica jag kan också ha ljugit. Nej, jag har min sann inte ljugit. Okej, Ann. Det här som händer nu. Ja. Det här mycket som händer ska nu. Man höra. Här är 3 röda på riktigt. Fullaste allvar. Och då har det alltså varit 2 gånger innan. Jag fick de det. De senaste 2 gångerna har Lisa, varit 3 röda. Lisa, var du? Vet du Lisa då? Jag fick ju 2 röda av Lisa. Precis, men hon fick jag ju inte 3. Hon fick 3. Jag fick 3. Hon ljög om min partitillhörighet. Alltså Tim. Ja, men Björn slänger korten. Ljög om min partitillhörighet. Kan man lita på dig? Ja, nej. Det är 2 röda. Detta är, Dalli i högform. Ja. Ja, Theo, nu ska du skjuta någon jävel också. Just det. Ja, det blir nästan så jag har ett förslag dig, för att du kan hålla flabb. Skjut mig. Skjut Hitler. Jag tror Hitler har rosa tröja. Det är ju ett säkert kort där, om du frågar mig. Mm. Men då har ju de alltid minoritet också. Eller? Eller det har de från början också. Nej, det ska inte jag. Om man skjuter liberal så blir det 3-3. Registrera det efter. Fascisterna kommer ikapp nu. Ja, det är en lång historia. Det står lika. Ska jag bara göra en sån här och snurra pistolen och skjuta den? Nej, du ska köra en sån Malmö. Gör ett informerat val. Det jobbiga är att Theo har varit inblandad i 2 fascistframröstningar senare tid och han sitter med pistol. Han har varit med i 2 skottlossningar. Ja. Och båda har varit trippel. Han har bara haft som målvakt. Någon har lirat oss. Har du fått 2 gånger röda kort? Ja, jag fick 3 stycken nu också. Just det. Så det är någon som har ljugit in. Alltså, jag är nästan böjd att börja lita på Tim för att du valde te. Och jag vet inte varför du skulle göra alltså, det. Alltså, både Lisa och Angelica. För Angelica sitter och kör lite adlibs här. Bara så, shit, nu förlorar vi. Bara så, nej, nu händer det. Så liksom bara så, liksom, under samtalet. Bara, nej. Jag sitter och tänker att någon har lirat mig. Ja, du och Lisa som håller på här. Jag känner mig förrådd. Theo känns farlig med den pistolen, tycker jag. Spontant. Alltså, känslan nu är ju att det är den och den. Jag börjar tro på Björn. Det är fassan som sitter där. Någon av er. För att nu låter det som att du vill att jag ska lita på Theo. Varför skulle jag vara? Men det är för att du har gjort 2 röda. Men jag tror inte att du kan ha mycket väl fått. För att jag tror att han ljög första gången. Ja. För att men då, han fick kolla på hans kort. Ja. Det är ju därför han gör det du blev osäker på var ju så här, folk kan inte ha fått 3 röda 3 gånger i rad, men jag vet ju att det var ju han som gör första gången
antagligen, för den här sista vet men jag inte. Men du kan ha ljugit för mig också. Jag kan ha, ja, men jag har inte gjort det. Lutar du bilbjörn? Ja. Du lutar du bilbjörn? Jag vet. Han vill inte bli skjuten, kanske. Du kan luta dig hit istället. Okej. Okay. Ja, ja, Danny, du, det har inte, så, det, du har inte gjort så mycket mer än detta. Man vill som hellre har veta vilket man kan lita på än vem man absolut nej. Inte så, det har jag ingenting på, så jag kan inte göra någonting. En till nu. Angelica vill ha vindruvor. Nu hetsar att hon Polly. Hon är märkbart stressad. Jag är lite nervös ändå. Billy har heller inte gjort mycket. Någon har lurat mig och det är inte bra. Och Billy har heller inte gjort mycket, så jag har ingenting att gå på er. Ja. Ja, men Lisa är den enda som jag känner är skum, baserat på titeln på Teams kort. Jag vill bara säga, jag kommer bli skjuten nu. Jag tror inte det är Lisa, jag tror det är... Tim. Jag undrar. Ja. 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 Du tror jag ännu mer. Det är Lisa. Du tror att jag är ond. Hon sa ju det. Och ditt skratt. Det var på riktigt. Det var som på bingolotto. Man har vunnit 5000 kronor. Ja, så kan jag skrapa fram 250 000 på Tris i TV4 och så. Ja. Men fan för... Jag får skjuta den. Ja, jag kan vi för. Ja, jag ska göra det. Dags att skjuta någon. Jag kommer inte skjuta dig, Tim. Skjut bara rätt upp i luften. Men det brukar... Skjut Lisa. Då behöver jag vara med en fascist. Oh my god, det här är så... Nej! Va? Nej, sluta! Är hon skjuten? Ja, hon är skjuten. Då får du bara svara, är du Hitler eller är du inte Hitler? Oh my god. Alltså ja eller nej. Ja. Är du Hitler? Är du Hitler? Vem är jag? Nej. Nej. I'm not Hitler. Nej, du jävla råtta. Då får inte du prata. Nej, nej, I'm not Hitler. Nej. Alltså... Du visste att hon inte var Hitler, så då sköt. Gud, vi hade det så himla bra igen. Ja, okej. Okay. Jag har ingen aning. Nu fattar jag ingenting. Det kändes som att Angelica var ond. Det mest uppenbara hade... Jag vill påstå att det mest uppenbara hade varit att skjuta Lisa. Är det bara jag som är med på det? Fiske är fasse. Fiske är fasse. Ja, inte jag heller. Nej, du vill inte bli skjuten. Är jag själv på den? Nej, jag vad tycker du om fiske? Jag tänkte de jag sa ju precis att jag tror att det var de två och Theo. Men så då är Theo. Du nöjd? Men nu, men aha. Alltså det garanterar Theo och Lisa. För de har ju suttit och skickat absolut. Mellan varandra. Ja, okej, okay, så nu när hon är skjuten tror du inte längre att det är, nu vill du ha tre nya att skylla han på? Han sköt ju sin egen i så fast fall. Fast han så till någon ny. Nej, så i så fall är det någon ny som jag inte vet om det är Danny och nej, men det är det jag menar. Nu lägger han till en ny. Ja. Jag menar det att han bara sitter och så här vill peka ut nya du. Tills de blir skjutna och sen pekar han så ut så nya. Så säger du för mycket nu Björn så är det du, kommer du också vara sus. Där finns en pistol till. Det här är så rövigt alltså, det här är så rövigt. För nu... Men hur gör vi med korten när de är full waste? Återvinner vi dem då? Ja. Ja. Nu har vi ju 3-1 kvar. Blandas de emellan? Ja. Okej. Okay. Björn blandar dem. Bara alltså, jag tror du luras. Ahman Yagi. Hon snackar skit. Tack. Men du var väl precis känslor? Nej, du var det precis. Ja, det var jag ju för fan. Då tar vi Theo. Han var precis nej, precis. Nej. Nej. Du vill ha hans. Det där. Okej, här. Vi en, den är skumras. Renheten. Nej, det är jävla röven. Då har vi Hitler. Det tar vi. Sidor Hitler. Dig. Ja, tack. Inte dig. Okej. Okay. Men det här... Det är bara... Alltså, för mig så är väl det jättetydligt då. Nej, för han kanske inte vet. Nej, Billy är nog... Billy är clean, sa jag. För man har Barnaby som ja, stressboll. Varför hade han då valt? För han var ju alldeles nyss helt övertygad om att det var han som var fascist. Jag kan ha vunnit över honom. Men varför gav du inte honom? Du höll precis ett jag föredrag. Jag gav först Danny, sen till Theo. Ja. Jo. Sen till Tim. Ja, precis. Ja, men du höll precis föredrag om att han har skratt och att han var fascist och allt det där. Men du... Men jag är inte 100. Nej. Det här är bra. Jag är så länge jag får åtminstone en fascist eller liberal från dig så är vi klara. Japp. Ja. Och det är också. Just det, Angelica får inte göra någonting. Billy alltså. Måste också rösta. Fan. Tack så hjärtligt Alex. Jag hörde att ni skulle ha gille på lördag. Bäret kvallra. Oj. All right. Ha så kul. 1, 2, 3. Nej. Då blir det lika röst. Vad händer då? Vi går vidare. Lisa, Theo och Björn. Rösta nej va? Mm. Ja, jag vill absolut. Då hoppar vi över va? Röstar då blir det så. Men nu hamnar vi där ju. Vi har ju fått igenom röstningar tidigare. Så då går presidentskapet till Lisa. Okej. Björn och Theo röstar nej. Välja vem som. Ja. Också, utöver Lisa. Men jag blev, alltså jag gillar ju inte att det var fel personer som röstar nej, tyckte jag. Där.
Nej, Lisa och Theo är ju in character. Att, ja, men jag trodde att Billy var und. Men det har du trott sen jag kom in i rummet. Ja. Nu röstade du med på mig. Ja, för att det var han som valde. Jaha. Mm. Men då hade jag ju velat att han skulle rösta ja. Ja, ja. Kan jag få den? Alltså, jag gillar den ska din, ju till Björn. Det känns Danny, du. Som att du går att lita på. Är du und? Också. Jag är inte und. Du sitter så fall i sådana fast tyst i sådana fall var det lurk. Ja. Jag tycker inte att Lisa involverar dig tillräckligt mycket för att det är nej, jag är inte det är, fall, det är så fall om du ska bli vald till. Du blev vald till känslor nu va? Nej, jag har inte. Förra var du känslor. När vi hade. Nej, det är nu. Det är nu. Det är nu Lisa kommer att försöka välja Hitler. Men jag vet. Jag vill också lägga till protokollet att jag la liberal utan att ens kollat på båda korten. Jag har spelat liberal hela vägen. Ja, men vadå utan att ens kolla? Libelevit. Jag fattar inte för att nej, då la du ju vilken som. Och när han nej, jag kollade på ett olika. Och så att okay. Den var liberal. Och så la jag den direkt. Aha, okay. Men jag vill gärna ha den, så kan jag säga. Ja. Kan någon annan berätta om det är ett bra nej, eller dåligt val? Jag kan ta den, Lisa. Nej, det kan du inte. Du kan göra den till Björn. Mig gör ingenting. Du okay. Tycker det är en bra idé att ge till Björn? Du kan göra vad du vill, jag röstar nej. Vad tycker du jag ska göra till? Jag vill inte lägga mig i detta. Om du säger. Det blir jag säger, Björn kan ta den, Tim kan ta den, jag kan ta den. Absolut, då har vi goda trion, då har vi skumrask, skumrask, skumrask. Ja. För mig så står det ju mellan er två då. Men det är så, ni har haft så olika spelsätt att du har varit väldigt, väldigt på. Mm. Och det kan vara bra. Mm. Men du har inte varit så jävla på och känns väldigt osäker. Och det tycker jag också känns bra. Men då har du ändå betts om mer aggressiv Björn i chatten. Men så jag har ändå turat ner. det är ju två fascister som vet vem den andra fascisten är. Och alla liberaler då. Och Hitler. Fascisterna vet ju allt. Mm. Just det. Mm. Och sen så är det ju bara jag som kan gagga om att jag vet att Lisa gör om min partitillhörighet. Ja. Mm. Så jag vet ju att Lisa jag inte baserar. Har rent mjöl i påsen. Det är enda jag är ju orolig över alla som Hanna pratar. Och sen får här, jag försöka bara typ lista ut att Lisa Billy håller på. Billy försökte välja honom till. Som tredje val. Ska tilläggas. Mm. Ja, tack för den. Men det var ändå en... Det är inte i spelet. Det är också. Alltså jag var ändå jag tror att jag gör så ändå. Det känns som att det, aj, aj, eller? Det där minns spelet. Rösta nej på allting Lisa gör, tack. Nu är inte Angelica fan, med. Hon är död. Dock, fan, om folk röstar nej nu så kommer det hamna till en fascist, eller? Ja, det kommer hamna på mig. Det kommer hamna på Tim, ja. Åh. Men att 100%. Ja, men att du den här rundan är något alldeles extra. Alltså, nej, men jag får känna att jag eftersom du inte gav den till mig så blir jag livrädd och ja, men Dannys blick för han gjorde den här lilla där. Alltså den här lilla han är nöjd ja. Han är nöjd men han vill inte riktigt. Men han är tyst och lurig. Okay, han är tyst och lurig och det är inte bra när nej, det gäller nej, men, vill du vill. Så här, jag vet inte vem av er man ska lita på. Nej. Problemet är att om denna rösten inte går igenom så kommer det komma till en fascist och då kommer han kunna välja säg, exempelvis Billy mm. Och då kommer ju de det var väldigt så kunde du få mig eller lita på Billy nu eller så att jag ska ge det till honom så att jag skjuter mig själv och försöker välja Hitler nästa. Jag vet inte vem jag ger den till men det känns nu som att Lisa vill att jag ska välja Billy och då vill jag ju inte välja Billy. Det enda jag kan tänka mig att från dig, skulle alltså. Inte jag bli invald så skulle komma Tim min, välja min känns... Björn. Den är uppenbar. Alltså det, där är jag säker. Och då är du lugn med det? Jag det är jag lugn med. Ja, men Lisa och Theo om bus. Jag är nästan på att jag ger den till dig bara. För att, jag vet inte. Billy, du, jag vet inte. Eller så är det Tim som är men doffelman. Jag väljer, inte Theo och Lisa. Han var doffelman. Han behöver göra så mycket mer. Och Danny, jag gillar inte Danny heller. Han var den som skickade ut Angelica framförallt. Jag är så övertygad dig om det.
Hur var det Tim som skickade ut Angelica? Nej, men han övertygade om att det skulle vara Angelica för att han har suttit hela tiden sagt Angelica. Och sen men nu, jag tror att nu, det är jävligt nu, för att jag sa från början, jag är säker på dig, jag är säker på Angelica, och han sitter och säger liksom precis när vi ska välja så, fan Angelica. Okej, nu får jag prata. Det sista jag sa var ju att okej, tack. Alla trodde att det var en röstning. Det sista jag sa var ju att jag känner liksom Lisa Theo, och det sista jag sa var ju, jag hade ju R2, men jag valde i slutet att okej, jag tror Theo och de två är mest, och då sköt om Angelica. Och sen bytte som är liberal. Och sa du, nej, nu och nu är det liksom Angelica, att jag valde att jag dödade Angelica, men de sa ju bara så, okej, skönt. Nej, jag köper verkligen inte att du har skuld i det skottet. Skotten i Västra i... som startade det här världskriget. Okej, nu röstar vi nej, ja. Tack. Okej. 1, 2, 3. Oh jävlar, vilken majoritet, ja. Och så vet vi att en liberal förmodligen är bort. Ja. Okej. Okay. Är det Hitler? Nu sitter Hitler i... Bam, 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 bam. Ni är dåliga. Det var vi. Två råd. Det var vi. Ja. Jag trodde det var vi. Jävligt. Ah, du trodde... Du snackade lite skit om mig, så jag var så här... Om han tror att jag inte är... Fan, jävla sucker. Idiot. Liberal. Liberal. Lisa ljög. Jag tyckte lite synd om... Jag är ändå nöjd med den här. Och det var därför du påpekade mitt skratt. Jag vill inte ha makten att titta på någons kort, för att jag visste att så här, det här måste jag ju ljuga om nu. Ja. För att det kommer ju vara vidrigt. Fan, jag tyckte du såg så lurig ut i blicken, Theo, tillsammans med Lisa. Det var ja, det tyckte jag också. Cool. Garanterat. Ja. Fan, vad du så fascistisk ut i blicken. Lisa blev jävligt snackig, bara så ni vet, nu när hon var fascist. Oh, fan. Alltså, försöker styra jävligt mycket. Som du skrek. Ja, jag skrek. Det är också att jag bara försöker överrösta när jag ljuger. Men, ja, men Tim, din reaktion var också uppriktig. Ja, den var ärlig. Alltså, ja. Den var så uppriktig jag kan bli. Och tyst och lurig. Nej, det är inte hela rummen. Nej, inte hela rummen. Men jag är ändå nöjd, för att jag fick ändå känslan att du ville liksom ha med mig. Ja. Lite så. Och sen när du fick den här. Ja, den. Jag håller med. Exakt. Den lilla, lilla... Alltså, fascisterna har vunnit 2-2 matcher här nu. Men senast var det Lisa, Billy och så var det Danny som var Hitler som vann. Jag trodde ju ändå att spelet, när jag la den där, så ångrade jag mig direkt efteråt. För jag bara, gud, jag vet inte hur snabbt spelet tar slut efter den ligger där. Så jag trodde lite att jag hade fuckat för oss det totalt. Men det kändes som att jag hemskt mycket om årsvikt. Det är bara att följa mig in i nästa runda. Det kommer du nu göra om jag tolkar den blicken. Skitsvårt. Alltså, jag visste inte hur jag skulle övertyga folk om att jag var snäll. Men det var ju för att du hade betett dig så fascistiskt innan, tror jag. Var också att jag, det var så jävla, det, där är ju verkligen marginalerna emot dig när man får tre röda direkt som jag fick. Sen hade ni ju det jag spelade på hela tiden. Ja, ja. Ja, det är sant. Piss. Men att du, men det fick, är det att du skulle få skuld. Första intrycket på folk gör ju vad man tror resten liksom. Att du skulle få skuld för Angelicas död. Ja, men fan, Lisa fick ju med sig Theo. Åh, det var det. Hur fick jag med mig? Men jag började anklaga er två. Och sen så var det var liksom verkligen att... du som plockade med Theo på ja, mitt han, tåg. Liksom, han var jag så hade ingenting. Han var liksom... Jag var ju först. Jag var först sugen på att skjuta dig. Och sen var jag skum på Danny, för jag vet hur han kan vara ibland. Ja, han skulle skjuta. Speciellt när han är tyst. Han skulle bara skjuta Danny rätt av. Ja, jävligt tyst spel. Ja. Men det funkar ju lite om man är Hitler. Ja, det funkar alltså. Ju. Det är verkligen anhängarna som... Vill du byta stol lite eller? Sitta lite vi byter Angelica. Nej, det är lugnt. Det är en bra stol. Jag kan sitta här. Ja. Fan, äkta rusta. Äkta rusta, ja. Fan, jag ville vara 100% idag. Till. Här är Mick. Åh, vad du är. Ja. Upp med Goebbels. Upp med Goebbels på bordet. Du hade Mick. Du hade Mick, du hade Bröj. Ja, det hade du. Det var lite jobbigt. Den där runda var lite jobbig. Det var kul. Det var liksom... Förra runda var bara jag. 100% jag som bara ville säga sanningen. Gå tillbaka och studera det där. Ni vet när man har blåa brytare på sitt tangentbord. Är det? Ja, visst inte. Jag har gett honom hela kvällen. Fan alltså. Fan vad grym Lisa är. Hon funderat på att starta någon bedrägeribusiness. Ja, alltså, gärna. Köp en skrivare och bara skriva ut massa fakturor och bara skicka iväg. Ja, jag tror att jag hade kunnat.
tips. Mig igenom det. Ja. Nej, men så om ni behöver att någon ljuger för er någon gång så är jag steppar in som lögnorska. Dyr, bara men duktig. Problemet också är att man vinner på lögner så här som du har gjort nu är ju att du kommer ju bara vara första misstänkt hela tiden. Ja, ja, det är det. Man kommer bara undan en gång. Man ska aldrig bedra samma person två gånger. Jag har lång väg till att lita på Tim och när jag då känner lite att jag bör göra det då är det bara att köra. Det är liksom också om du då är misstänksam mot mig i början när jag lyckas höra det på min sida och jag sen är fascist, då är ju den veckan förstörd. Nej, ja. Alltså fallhöjden är enorm om man går in och litar på dig. Då är det liksom Lisa Påsner. Som Joakim Påsner. Tröster här var han. Snälla någon. Jag inte vet. Gå och ljug någonstans stället. Björn och Tim är alltid misstänksamma mot varandra. Det är vårt problem. Också. I sådana här spel vi inte litar på varandra. Eller liksom men när vi... Det var inte så svårt. När vi jobbar ihop jag också. Jag tänkte att du hade en ganska stor anledning att... Misströsta honom eller? Ja, eller vadå? Att vara lite på hans sida. För att jag tänker att ni känner varandra så pass bra att vi kunde kunna... Det var ett väldigt genuint skratt. Jag blev så bara fuck. Alla kommer se att så här, det här var... Och så gjorde de inte det. Men sen så härmer det på ett så fult sätt. Att alla bara glömde hur som genuint ditt skratt lät. Som att han lät... Vad skulle jag? Och så var det det enda folk hörde. Jag så lät fan Tim nu. Han lät exakt så. Gjorde han det? Skriver om historien. Ja. Vem är det? Det måste vara Björn. Nej, jag blir nästan lite äcklad av hur bra du ljög. Oj. Ja. Mm. Visst är det, blir man. Ja. Jag ska aldrig göra det igen. Nu resten av spelet kommer jag oljuga hela tiden. Wow. Där är den. Var det den vi höll i dildo med? Nej, detta, vi hade två stycken. Den andra kasserar vi. Just det. 10 kronor på dollarstorm. Den kan man inte ta runt än. Ah, då kan man uppfylla alla sina så stå och plocka skräp drömmar. Så ofta jag ser skräp och bara ah. Är vi redo för en runda? Vi är med. Hade jag kunnat stå här. All right. Kör vi. Det här känns känns så jobbigt. Jag vill verkligen inte vara fascist. Denna runda ska jag pröva att hålla käft. Alltså verkligen. Jag ska inte prata. Och sen när du får känslor kan du börja så här. Just det. Nej, jag hugger in direkt alltså. Hugg it. Hugg it, baby. Ska vi byta? Jävlar vad folk är så satans givmilda. Tack så jättemycket för att ni ger bort medlemskap. Lindängen. Vad blev du, Theo? Jag blev liberal också. Det var någon som skrev att vårt förtroendekapital var förbrukat för många poddarsitsen. Men ändå consistent. 140 avsnitt i rad. Vad blev du, Billy? Fan alltså. Utan avbrott. Jag säger bara ja eller nej på mina. Det är roligt att inte berätta. Okay. Jag är blå. Du var sist. Börja an igen. An. Jag säger an. Hoppas det går bra. It's night time. Everybody close your eyes and extend your hand into a fist. Put your hands toward the middle of the table so that any player could see them. Du vil kunne høre regular fascists who are not har seksuel samkvem, så enten skift kanal eller gå et sted hen, hvor der ikke er nogen, der kan høre. Keep your eyes closed, but make a thumbs up sign so the other fascists can identify you. Puha. Tack så jättemycket. Nu gick den av. Ska vi, behöver vi lyssna med eller? Nej, vänta. Nej, men hur är det nu då? Vänta. Jag sätter igång den igen då. Hur långt har vi kommit? Och Hitler. If you... Oj. All players close your... Hitler. All players close your eye. Aj. Och vänta, alla tar ner händerna. Aj. Du kör med då? Jag vet inte, ska vi göra det? Fortsätt blunda då. Vänta, jag sätter på den igen. And put your fist out over the table so that any player can see it. It's nighttime in Germany. Whatever flowers bloom during the nighttime in Germany are blooming.
smell them now. Regular fascists who are not secret Hitler may now open their eyes. Hitler, keep your eyes closed, but extend your thumb into a thumbs up so the other fascists can identify you. If you are a fascist, look around the table and identify your fascist friend. You should only see one other pair of eyes. Now, identify your secret leader, secret Hitler. Hitler, keep your thumb up, secretly. Now that the fascists have identified each other and secret Hitler, the fascists can close their eyes. Hitler, return your thumb to your thumb bunker. All players may now open their eyes and begin play by selecting the first president at random. Jag måste lära mig att kanske göra så här och inte så här. Ja, men kanske man inte säger. Han pratar så jävla. Vi borde sitta så här. Armbågen i. Då tar man tummen så. Och så här, upp med tummen. Jag måste gå på toan. Att man sträcker upp tummen så här liksom. Nu ska Tim in och måla på en mustasch. Sträck upp tummen. Han kommer ut med sån. Mm. Cosplayer Hitler. Detsamma, ja. Är det demonetiskt direkt om man cosplayer Hitler eller? Ja, det tror jag. Men så ängsliga. Jävlar. Daniel, tack som fan. Helvete, vilken king. Daniel King, tror jag han heter mellan namn. Det stämmer, Magnus. Jaha. Får man kolla på dina sån? Du lägger den. Mixstativ. Det här är faktiskt väldigt bra. Hur länge kan du sitta här? Ja, har man... Fan, den jäveln pillar inte du på flera gånger, det kan jag säga. Okej. Väldigt svårt att veta vem man skulle skjuta där. Ja, den är ändå rätt sjuk att den Habba-spaningen på Billy. Habba 2.0. Kommer det igen? Jag köper inte riktigt den. Det är blandat. Jag har bara träffat Habba två gånger. En gång hade han hockeymundering på sig. Så, ja. Så vill man inte och se Habba. Och där såklart efter ett. Han hade hakskyddet mitt i ansiktet. Just det. Ska vi börja? Ja. Jag ska dela ut den här. Mm. Ja. Till vem? Jag är liberal. Då får du den. Okej, tack. Och då är det totalt jävla impotenta jävla hjärndåd i huvudet. Passar bra ju. Ja, men du vet vad det betyder. Alltså du vet då. Ja, men du. Lägligt, det kom. Jaha, okay. Då ska vi rösta. Så alla hör när du tar Gelahallon. Gelatohallon. Okej, 1, 2, rösta. Nej, vi måste röra med grytan. Eller rösta ja utom Danny som rösta nej. Han är Hitler. Han vet någonting. Leo Hitler. Leo. Okej. Då är det bara att ta 3. Ska jag ta nu här? Discarda en och ge till Liza. Ja, 3 röda. Fan, vilket osis. Det är för sent. Då lägger vi här. Ja. Ja. Mm. Och så får du en av varje. Okej, bra. Gud, jag tror du hade ljugit för mig först. Jag blev så ledsen. Den är också, jag tror inte någon har gjort den än. Alltså att man ger 2 röda. Nu ger jag dig en av varje. Ja. Så bara fick du, Angelica? 2 röda. Och en blå. Det är okay. Alltid så. Mm. Ja. Ska du börja räkna ut, Billy? Ja. Jag börjar räkna kort. Han räknar sån. Rain Man direkt. Det ser ändå ut som att du bara kan trycka på dina glasögon. Och bara, bra. Nu är en riktig asiat inne på Cosmopol. Om 3 runder är det bara så. Det finns en kvar. Vem tycker ni jag ska ge den till? Är det kanske någon slags schack? Jag tar den gärna. Jag vill alltid ha den.
Jag kostar, jag tar oss. Men vill man inte ha den så är det märkligt, va? Kan jag gå nämligen landet på den julen med $5? Det går inte. Nej, det går inte. Du kan inte ge en till Lisa eller Angelica, va? Nej. Att man ska behöva first ta strike. Det strike one. Oh, tack. Allt du säger är så himla roligt. Oh, ja. Snabb. Din leverans är perfekt varje gång. Snabbflabbad, vad har man hört? Ja, du, vi ska först och främst rösta. Om vi vill ha in en förbannad. Gud, förlåt mig. Du har dessutom fyra där. Ja, precis. Jag hade rätt från början. Jag gör så. Det går en hund på golvet om ni undrar varför det är så här förtjusta röster. Lille killen! Jag trodde först det var Habba som kröp runt här. Litet hårigt skärmtrål. Det är någon som slickar en på hälsan. Vi ska rösta på om Theo ska vara. Jag kan rösta nej nu, rör runt i grytan. Mm. Ja, det kan jag. Okay. Alla redo, ett, yep. Två. Vi kör så, en grytomröra. Danny lägger grytomröra. Det är så för att rösta nej. Nu får jag ta. Det är baserat på Tims fel där. Han försökte få in Angelica, ja. Och sen så bara hoppsade. Ja, okej, då tar vi te istället. Och så kommer han tre rörarna. Vadå? Han dummade sig med flit. Han är avslappnad och lugn, för han är liberal nu. Han behöver inte... Han ser sneaky ut redan nu. Ja, Libovic. Jag har fått en av varje. Ja. Goran Lidvich. Det är fint att ni har tagit ljud från er egna kanal också. Mm. Det var faktiskt när Danny imiterade en vloggare. Ja, jag la blått. Nej, det är bra ju. Han fick en av varje. Han fick en av varje. Nu vinner vi. Ja, säg till dig nu. We are winning. What is your cousin? We are the winners. We are the best. Vem kan man lita på? Upp med en hand. Jag har redan gett en liberal röst. Ja, okej. Alla utom Billy alltså kan du lita på. Men Hitler? Det är fan frågan. Alltså vem man kan... Det är mig... Eller fiske. Jag tror de som vill få den nu. Ni är vänner redan nu. Det är ni två. Ja, Björn, han är ju alltid, Björn är alltid sugen också, känner jag. Är du alltid liberal också? Libbe? Ja. Men det är därför det är så roligt att rösta nej varje inte Björn. Tillåt mig att säga. Jag gillar inte hans blick. Det är Among Us. Är det en farsa som sitter där? Ja, det är en farsa som sitter där. Då säger jag så här. Säger jag så här till dig. Absolut inte. Nej. Jag kan tyvärr inte vara Danny. Ja, nej, jag vet. Svårt. Ja. Det känns som alltid som man skjuter sig i foten bara för att man lämnar den till någon. Ge den inte Billy. Ska vi ge den till Billy? Ja, känna på vad Billy har att säga faktiskt. Gillar med spittet. Han är vild och Billy. Tack för ansvaret. Vi ska rösta också. Ja, det måste vi göra. Ah, han är mån om att röstprocessen går rätt till. Då kan han ju inte vara fascist. Nej, men jag tar honom. Du ska också rösta, Billy. Jag har den här. Ja, okej, vad bra. Okej. Ett, två, flopp! Ett rungande ja där. Jajamän. Det är den FIFA när jag gör snyggt mål-låten. Då ska jag bara få lite brickor också. Är det... Just det, jag har mig. Pedersen ska kolla. High try. Ska vi se vad detta är för brickor? Det är bajshögen. Bröstet. Det är kack i brevlådan tyvärr. Det är kack i brevlådan. Från början. Trippelröd. Trippelröd. Okej. Ska vi säga här? Han talar sanning. Det är två röda. Så det blir... Nej, jag kan. Eller? Vad fan ser de ihop eller? Sluta bli röda. Och så, vilken är släng? Så. Ska du hjälpa mig ut eller? Ja, det var ju lägligt. Jag fick två röda av... Och Danny fick tre. Jag fick tre. Ja. Yes, stämmer. Nej. Mm.
Det hör till vanligheten. Det var en sån teamstart. Det känns som, ja, det, jag är så inget sagt. Mitt nya smeknamn är trippelröd. Okej. Okay. Ja, vad fan har man att gå på? Billy la fascist tillsammans med Danny och de två liberala kom Lisa och Angelica. Ja. Oj, det var länge som jag körde den. Jag tror jag brukar den redan. Just det, sen var jag president och gav till Theo. Och då blev det också en liberal. Och du la slutgiltiga. Du var kansler. Tjock aluminium. För tjock aluminium. Men jag fick också en av varje. Så båda vi har fått. Ingen som vill ha den, eller? Både Theo och jag. Jag kan tänkas. Ja. Vi hade båda valet mellan... Rått och blå. Mm. Och valde båda blå. Mm. Så statistiskt så borde vi välja oss. Statistik. Mm-hmm. Oh. Du kan bara be Danny var han ska lägga den. Så gör han det. Corona säkert. Ja, men jag har goda erfarenheter borta i det hållet. Yeah. Ja, de har klappat din hund snällt. Ja, precis. Mm. Nästa gång kommer jag bank. Nej. Jag har hört att Hitler gillar djur. Vad säger jag? Ja, han hade väl en hund? Blondie. Heter den det? Så jävla passande. Blondie. Det är riktig killkunskap. Ja. Jag vet inte vad Hitlers hund hette. En schäfer. Såklart, den hette Blondie också. Ja. Blondie och sen hans andra lille katt heter säkert Blue-Eyed. Oj. Nu ska vi rösta om Majeli ska få vara... Tack, varsågod. Okay. Ett, två. Alla gör utom Danny. Ja, jag gillar inte grytan, den. Det är grytan. Som röstar. Eller du gillar inte den på riktigt? Nej. Varför inte? Nej, men jag... Det är bara magkänsla. För du... Ögonen. Nej, men det är magkänsla skum. Och i så fall också kanske skum där. Ni producerar en blå. Ni två väl? Eller var det ni två? Eller ni och två? Vi två. Ni två. Och de två. Ja, trippelrött nu igen. Åh jävlar, jag fick typ en för mycket. Förlåt. Ska vi blanda? Det är klassisk bland. Ja, ja får det bli. Jag fick upp fyra stycken. Kameran sitter inte i datorn, den sitter där uppe. Jag fick upp fyra. Så några timmar in bara, ja, hej då. Hallå, ni där borta. Den där selfie när man tittar på sig själv. Barn tar selfie också så, underifrån. Okej. Okay. Ja. Det där smilet. Han känns ju som en fascist som försöker med dejståget. Alltså, som en del i taktik får man... Jag tror inte får jag ljuga nu. Nej, men får jag visa alla tre? Nej, det, får man. Nej, det kan du inte göra. Nej. Då pajar man aldrig. Ja, galen. Men du menar att du fick... Jag fick tre röda, ja. Ja, just det. Men innan jag blandade upp så var det två röda och ett blått. Men då fick jag med en extra röd under. Okej. Men att det finns mycket röda. Så Tim har alltså fuskat när han blandade. Nej, det säger jag absolut inte. Jag snygga att ta en öl. Det säger absolut inte. Ja, jag fick två röda. Jag är ledsen. Ja. Knock att du är ledsen och knock att ni fick röda. Men, jag sa inga tårar. Nu får jag titta på någon. Players party membership card. Vem väljer du? Synd att det slösas bort på en fascist alltså. Mm. Ja, det tindrar rätt mycket i ögonen när han fick upp sina jävla kort. Yeah. Ställ bort dem här nu. Ska hända? Fan, vad svårt. Jag ska äta upp alla. Ja. Ja, okay. Jag kan tänka mig en också. En jävla. Alltså. Tack så mycket. Mm. Borde jag börja snusa? Nej. Vadå? Näsan, du får med. Men vet du. Jag är öppen för input nu. Jag får titta på någons kort. Men ta, vänta. Se om, ta den här liknelsen. En till. Upp med kepsen och så säg
jag har hållit på med detta receptet i 2 år. Och så titta in i kameran. Vad ska jag på sån? Kameran sitter alltså. Du ska vara från Ängelholm, Helsingborg. Och så upp med kepsen rätt så högt. Lite snett också. Oh my god. Där har du den. Ja. Det passar det otroligt bra. Vad skulle jag säga? Att du har hållit på med detta receptet i 2 år. Jag har hållit på med detta receptet i 2 år. Jonas på Rost, bar i Ängelholm. Ja. Jonas. King är jag. Jonas. Prova börja med delfin. Burjare. Han säger också burjare. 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 Ja, det är jävla besökare på gång där, ska ni veta. Fan vad likt. Vad pratar vi om? Du ska kolla på någons parti till här. Det var inte meningen att säga ö heller. För att det blev bara så. Det blev mer att den reaktionen var det. Ja, jag ska kolla på någon. Jonas är äcklig. Ja. Jag ska kolla på någon. Vad säger du? Jag? Ja. Du brukar mycket säga. Jag är sugen på att kolla på Danny bara för att han sa att han var skum på mig. Mm-hmm. Har du bra magkänsla på någon? Fan vad jag tror att Björn är fascisten eller någon. Nej. Alltså jag var skum på dig. Men sen så har man inte så supermycket att gå på, tycker jag. För att ni båda är fascister kanske? Absolut inte. Jag kollar på Danny. Ja, men jag tror... Du var glad. Så taggad att höra vad han ska säga. Båda två? Det avslöjar sig nu vem som är vad. Förbereda på reaktioner. Dubbelkolla då precis vad du var för någonting. Nej, men det var 2 kort. Jag tänkte så att det inte är en. Ska vi se om det blir en U här igen. Säg! Varför det? Varför det? Du vill veta själv va? Ja, jag kan väl behålla det för mig själv. Det lite spännande är det dock. Säg till honom. Så här kan man inte hålla du? På. Jag behöver inte säga någonting. Nej. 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 För att han vill inte säga någonting för att han är fascist och såg att han var fan. Eller? Liberal är det som ligger här. Not lie. Jag vet ju om han ljuger eller inte. Men det kan vara rätt så bra för mig. Och det kan vara ganska bra för mig att veta. Beroende på hur ni andra delar ut den där så säg. Det är ganska bra för oss att veta också. Eller i alla fall de andra liberala. Du kan säga bara till oss som är liberala. om alla vill liberaler går in på toan. Om känslorrollen kommer till mig så behöver Björn, då bör han ju hosta liksom. Ja, om det skulle vara fel. Det blir inte fel att ta mig som känsla. Okej, så vi får kolla lite på hur han röstar mot dig också. Ja. Mm. Vem du tittar på så sitter och kollar och trycker på knappen så vibrerar det i ditt... I din kanal. Fusk. Ja. Det vibrerar så satan som du kollar på Dannys kort. Det var därför du log så mycket. Jag kände ingenting när jag kollade mot Theo. Jag kollade mot Danny. Jag höll på att vibrera av stolen. Det där var du sitter på en tygstol och inte någon av de här läderstolarna. Det rör sig så jävla mycket. Okej. Okay. Du vill inte säga. Jag vet inte om det är en taktisk fördel att bara jag vet. Vad tror du det här, vad läser du in som vet vad du är och att han inte säger vad du är? Vill du att jag ska säga vad du är? Du kan säga vad jag är. Men vill du det? Eller tycker du att det är, kan vara... Skämmigt. Känns det genant? Nej, men att det kan vara en poäng att inte folk vet. Svårt. Mm. Alltså jag... kan komma ut ur garderoben och säga jag vet ju att jag är den liberala. Mm. Ska ni kanske säga det på 3? Har inte det varit kul? Oj. Vad han är för någonting? Oh. Båda säger på 3. 1, 2, 3. Nej, men det kan vi inte göra. Det hade varit jo, det kul. Det hade varit okay. Spännande. Räkna då. 1, 2, 3. Liberal. Detta säger ingenting. Nej, för de är nog båda fascister. Det spelar egentligen ingen roll. Ja, men då är ju båda alla fascister. Det är därför de håller på. Ja, nu har jag sagt i alla fall vad jag såg. Det är det enda jag kan göra. Ah, motherfucker. Okay. Va? Tack. Det är jag som är president. Mm. Och det är jag som är miljonär. Exakt. Är du säker på, eller vad tänker du om Björn? Jag tror han är full av skit. Du tror att han är liberal. Vad tänker du om Danny? Är han full av sanning?
Jag är fylld med sanning. Ja, ja, jag vet inte. Vi hade en bra grej. Jag behöver en öl till. Så, nöl. Ge mig ett val och jag gör det rätt. Någon ska ha nöl? Kan jag få vatten? Jag tar gärna vatten också. Jag kan tänka mig lite kucka. Inte nöl. Ska någon ha en nöl? Ingen nöl? Ska nölar ni? Ja. Vad sa vi? Vatten. Massa. Och en nöl. Tack. Och en nöl. En nöl. Ja, ja. Ge mig den. Det går ingen nöl på de fattiga. Jag litar bara på mig. Fan som pågår här alltså. Alltså du menar kommentar. Att du har ätit för mycket eller att du är osäker på. Men du vill också diktera väldigt mycket, Lisa. Och det är svårt att ta in efter förra rundan, va? Och acceptera. Jag har varit för sista helgen så att koll varandra runda. Gå enligt statistik. Om du blir en fascist nu så får Teo välja nästa president. Mm. Ja, vad ni vill med den infon. Vill du bara säga? Vi måste rösta. Är du snäll, Teo? Fan, vad är svårt. Det är inte det. Nu är oddsen mycket lätt. Oddsen ändras ju för mig nu. Okej. Okay. Uh-huh. Eftersom jag vet. Ja. Alla röstar gör utom Danny som röstar nej i grytan. Ja. Du gillar inte Björn. Eller? Du gillar inte Billy. Eller du gillar inte Jag vet inte vem jag gillar. Jag är inte inblandad nu i alla fall. Jag har inte gjort någonting. Fan är klockan? 8:15. Tiden går fort. När man har roligt. Tiden går fort när man dricker nöl. Så ja. Nöl. Så länge var det. En nöl. En nöl. Bara en nöl. Ger vi dishpizza 2 brickor. Vad fick han? Vad fick jag? Det kan du säga själv. Jag fick 2 blåa. Det är båda gott. Ja, faktiskt. Då lägger vi den där. Då blandar vi. Fick du 3 blåa eller fick du 2 plus 1? Nej, han fick 2 plus 1. 2 plus 1. Det är mer statistiskt. Exakt. Snyggt räknat. Matematik. Halvtidsanalys. Nej, men jag är jättesäker på att... Jag måste ta den. Jag måste blanda. De två är ju fascister. Här? Ja. Nej, nej, nej. Billy och Benny där borta. Billy sitter där. Nej, men de ser mer ut som Billy. Det här är riktigt... Jag såg som Habba. Men vem är Hitler? Alltså, ja. Det är också så svårt. Alltså just det här, vad fick du, Theo, nu när du plockade upp dina kort? 2 blåa och en röd. 2 blåa och en röd, okej. Okay. Ta bort den röda, 2 blåa till Billy. Mm. Ja. Fattar lite det här med, som du också Lisa förrundan, att man vet någonting. Men det är ju väldigt svårt att liksom övertyga folk att, ja, att det man vet är vad man vet. Något. Ja. Att jag, nu säger du att vi är fascister och jag vet att Danny är liberal. Jag vet att jag är liberal och jag har till och med kollat hans kort. Men jag kan inte säga någonting. För att övertyga sig. Nej, men jag kan inte säga någonting om du tänker att vi båda är fascister liksom. Ja, men jag tänker också att en anledning till att jag i alla fall tror att du är fascist, det är ju för att du försökte övertyga mig redan från början. Du var också med på det. Ja, att han försökte börja upp med det liksom. Ja. Mm. Ja. Jag måste välja någon. Det är obehagligt. Mm. Mm. Ja. Men också att han så här försöker hoppa på att så här, antingen så måste de båda vara fascister eller så är de båda oskyldiga. Och det är ju bara han som vet. Alltså jag menar att det känns som att du... Mm. Ja, det är någonting. Han försöker ställa sig in lite där. Ja. Mm. Björn är ju den som borde veta mest. Jag är ju den som vet mest. Ja. Mm. För han vet. Ja. Utom fascister då. Ja, ja just det. Ja. Som vet. Av det som... Vet allt. Ja. Det sa han sig. Fan. Nej, men av det som inte är allmän vetande så säger jag så. Mm. Man ser. Ja, men sen Dan blir lite tyst igen. För det var du förra gången när du var fascist. Mm. Han var till och med Hitler. Mm. Mm. Ja, Hitler. Mm. Men han är också, det sa jag också direkt, att han var avslappnad på ett annat sätt nu. Och han är liberal.
Så säger inget om jag. Jag tycker det är många som är väldigt jag tycker det är skönt att jag inte är helt lågmälda. Mm. Jag tar gärna det lite lugnt den här rundan. Ja, men det är det som är det blir lite så psychic warfare här istället. Så säga, jag får inte ge den till Theo, jag får inte ge den till. Nej, det är bara Theo. Bara Theo. Och du var ju känslosist. Just det var jag ju. Du kan ge den till mig. Mm. För att jag har haft ett bra record. Och jag sa också att lita på Theo. Du var ju fascist. Ja, det var ju för sig också. Det är svårt att väga in förra rundan. Du var ju fascist förra rundan. Så att, vad är statistiken? Vad är oddsen att, vad är oddsen att jag blev fascist när jag var liberal förra? Okej, okay, gör den inte till honom. Jag vill också gärna ha den. Jag vill alltid ha den. Jag vill också ha den. Men det är mycket säkert. Nej, jag är den enda som har röstat. Jag vill föra den varje gång. Än så länge. Förutom. Prova med mig. Till, prova med mig. Ge den, du ger den till någon av oss två. Båta gillet. Annars okej, okay, då är pirat. Du fascist. Pirat. Men varför skulle ni vara... För att vi är de enda som har röstat. Men man kan ju inte säga att bara för att ni har röstat så kan man inte säga att han som inte har röstat är mindre trovärd när han inte ens röstat än. Ja, just det, du röstade bra en gång i början. Eller röstat, också. Lagt kort man. Mm. Nu har ni ju bara bestämt att ni två är... Det var så tjejer mot killarna, okay. Tänk. Fast ja. Ja, lite. Jag tänkte också säga nej först, men sen så kom jag på att jag litar på Erika med mitt liv. Ja, samma här. Fast du har lurat mig en gång innan. Hon blåste dig sist, hon fick dig skjuten förra rundan. Ja. Bara så du vet. Nej, jag sa ingenting för att påverka det resultatet. Så här. Ingen kommer att tro mig vad jag fick. Är de två tjejerna och... Först, alltså... De två tjejerna och ja, Theo. Vi blandar om dem. Är det väl blandat nu? Jag tror det. Sitter de ihop? Jag tjufflar hårt. Det är jag som är canceler. Canceler. Vi får väl se. Det var Lisa som inte gillar mig. Någon som inte. Och det är för att jag var god sist när hon mobbade mig. Jag fick tre röda. Två gånger i rad? Nej, jag har inte tagit den här rundan. Mm, okej. Okay. Så sa Tim, okej, okay, jag fick två fick blå. Två blåa. Ja, exakt. Jag fick två röda. Det här var bara för jag röstade nej. Där är wasten. Och vad är wasten? Är detta två röda här? Ja. Det är det. Ja, så du fick, du tog tre röda och sen blandade om och så fick du tre röda igen. Jag sa inte det tog första gången så att ingen kommer att tro mig. Men det var tre röda. Det är det jag menar. Och sen köpte jag så fick jag tre röda igen. Tre röda två gånger i rad. Mm. Okej, okay, någon tar sannolikheten på det. Det säger jag inget så har jag inget sagt. Men, jag kan säga det, han är fascist. Men du väljer president. Ja. Och nu får han göra det. Det är spännande. Då får inte jag vara. Nej. Var vill vi hålla presidentrollen? Spontant, var har vi fassorna? Där, här. Möjligtvis där. Okej, okay, och vem av er är Hitler då? Eller menar att de är fascister och liberaler? Liberala, jag pekar på mig själv också. Ja, ja, precis. Jag fann fråga var fascisterna fanns. Och du var väldigt... Men ja. Va? Jag frågar, var har vi farsorna? Aha, så sa du, vart vill vi ha den någonstans? På så jävla ärlig. Är det Angelica, det är jag och... Min enda svaghet är en rak hur ska fråga. Hur ska vi... Du ska ha den att välja ut, ja. Hur ska vi... Nej, du ska välja president. Ja, just det, du ska ge president. Men hur ska vi tolka liberal... Nej men Disco, får inte honom och alltså nu får han välja på egen hand. Ja, så ser och vi. Och sen så jag får det med två röda tre alla. Gånger i rad. Två gånger i rad är också det kommer ingen tro på. Ja, citat Billy. Ja, Billy, det kommer ingen. Ja, ingen kommer tro dig. Ingen kommer tro dig. Det köper jag. Mm. Men alltså var det var så. Vad säger din magkänsla? Du kan få den bara för det. Okej, okay, nu börjar jag lite med bara. Sluta nu. Nej, det där känns som att du... Han behöver get antingen, back in my du good gillar graces. Smickl, så låt mig vara. Mina... Antingen vill han ju sätta dit dig. Då får du välja kansler.
Ja. Alltså varför skulle han vilja... Är det någonting som stoppar mig från att välja fiske nu? Det är det inte, va? Nej. Det är dumt, säger jag. Och hur vet du det? Det är... Jag är, bara, är, jag är skum. Jag tror att det är Fassa och, ja, men då, och Adde. Du tror inte han tre gånger tre gånger tre gånger tre är Fassa? Det är ingen kommer att tro mig på detta, men jag tror sex röra kort i rad precis. Jag litar mycket på fiske den här runden. Om det väljs, om det väljs in en fascistisk lag nu så får Lisa skjuta. Fy fan, ni kommer skratta när vi får. Jag och tar tre kort som är rätt. Jag vill inte ha någon som eller i alla fall president av tre gånger tre gånger tre gånger tre gånger tre gånger tre gånger tre röda. Det kan jag vara väldigt tydlig med. Tre. Tack för det. Va? Nej, men vad fan? När blir det jumpers? Gjorde du det? Nej, du låtsas göra det av olycksändelse. Nu litar jag inte på Angelica längre. Nej, nu har hon tappat all... Nu blev det... Varför skulle du inte rösta? Nu blev det nej-röst. Det var Angelica, Billy, Björn och Danny som röstade nej. Ja. Ja. Du röstade ja på att du fick tre, tre och tre av honom. Vänta, du röstade nej. Det var han som valde Lisa ju. Vem var det som inte röstade nej? Jag röstade ja. Du röstade ja. Ja. Fan, jag litar inte på dig. du litar på Billy. Alla säger någonsin nej till mig. Nej, jag litar på Billy. Varför skulle ni göra det? Jag hade precis han har bara jag hade sex röda kort. Hur skulle ni lita på mig? Nej, men ja, okej, du tänker att han ville sätta dit eller sätta dig på pottkanten och visa att, bara att vi är i samma lag typ. Jag tänkte att han valde en fascist Billy, och att alla Billy var fjäska bara det på. Okay. Jag tror bara att han gjorde det för att han vet att jag är liberal och ville så här, jag är bla bla bla, för att han kände att han var så jävla djupt ute. Du bara prata och vara taskig mot mig, så jag gav dig presidenten. Och nu fortsätter du vara taskig mot mig. Han blev jävligt förbannad nu. Och du har sagt att han var märklig också. Det är det sista. Men presidentskapet. Ett steg, va? Till ett nytt försök. På att välja kansler. Det var verkligen ett misstag. För jag vill säga det. Vadå, att du tog fel kort? Ja. Nej, nej, jag först tog jag ja och sen så bara nej, jag ska välja nej, och sen så intog jag att det var ett misstag. Så är det. Det är verkligen. Du ville ha egentligen att Theo skulle bli ett kansler. Ja. Ja. Eller kan du ge henne nu? Ja, då kan du ge henne den. Nej, inte till Theo. Ser det. Varför skulle du inte om du röstade fel? Vad håller du på med? Vem är hon? Alltså, ja, men när du säger fel, hon säger att hon röstade fel för att hon bara, ja, hon vill inte ha honom. Men nu får hon bekänna fel. Då hade hon ju sagt så, oj jag röstade fel, skitsamma, Theo ta den nu. Jag tror stenhårt på Theo. Jag tror också på honom. Jag säger kanske mycket nu. Jag tycker det känns som att det har blivit ett läger. Nej, men det var bara för att Daniel på gorma någonting på Theo och då blir jag osäker. Nu kommer det bara massa förklaringar. Han har inte gormat. Nej, ja, men jag är inte säker på Theo. Vad sa du? Jag är inte säker på Theo. Ah, okej. Okay. Ett, två, tre. Nu blev det en majoritet. Ja. För att... Ja, jag vill säga vad som händer. Ja, killen vill röra, mannen. Det är verkligen inte någon spel. Men det är du som är president så. Okej, nu är jag bortfintad. Det ska jag vara helt ärlig med. Problemet är ju nu om hon... Ja. Alltså, vi har varit säkra hela tiden tills jag gjorde ett misstag. Och det var ett misstag. Så himla så här, jag tänkte så här, ska man göra det när jag avskiljer? Sen var jag så, nej. Ni var ju också säkra. Nej, ja. Nej. Så jävla katt. Ni var också säkra på så jävla lösa grunder att ni bara bestämt så. Jag vill lita på det. Jag har tre röda. Det är så jävla dumt. Vilken otur. Angelica. Ja, men Björn, du är ju fascist. Jag tror för att det är så jävla dumt för henne att inte lägga ett liberalt nu bara för att... Ja, exakt. Ni fattar väl att de två är fascister? Nej. Den är Björn? Ja. Och vem är sista? Det är hon ju. Men det var det jag blev osäker om, du också är det. Jag gav ju två blåa till Billy innan. Varför skulle jag ge honom... Jag tycker om att två blåa enligt utsagor. Och jag fick två blåa och jag la en blå. Du har alltså tre som du inte är osäker på där. Och så får han den.
kort i rad. Ja, du får ge dem korten ut till Theo, för du, tydligen fick du tre rader ju. Kära gistanes. Mm. Lägg bort ett rött och ge han två rader. Ja, det var dina 5 cent om hela den här soppan. Ja, jag tror att Björn är på min sida. Ja. Jag tror att Theo är skum. Vad baserar du det på? Att Björn skulle vara det? Ja, men det är mycket på hur röstningen har gått nu. Okay. Och ja, men just att titta på kortet, att sanningen skulle fram. Du hade inget val alltså. Jag tror det är de två tjejerna och Theo alltså. Var vänlig, avrätta någon. Hur ska hon avrätta? Ja, men vad säger vi? Liberalerna, vad ska vi säga? Ja, men det vet vi inte om du är. Ja, men vi tar nej, men, ju Björn. Eller, hon, om hon lyssnar på oss två nu, vem vill vi då? Men är du verkar jättearm. Litar du på henne eller jag är, inte? Nej, jag är men lite hon, inne på hon att vill verkligen framstå som liberal. Alltså ja. Att så, rösta borde fel. Lyssna på mig. Rösta fel. Mm. Liksom jag nej, jag rösta liberal. Fel. Men att rösta ja nej fel och sen direkt efter få 3 röda. Ja. När han då ska ha fått 3 röda, men det kanske men att det han är därför har. Jag menar att vi måste bestämma åt henne. Hon får inte bestämma. I såna fall. Så om det har varit 3-3 nu, så då bör nästa bli 3 blåa. Jag räknar inte kort mot dig. Det är inte fint. Meta. Ja. Ja, görs. Ja. Ja, om du hade inte någon helt fel alltså. Det får man skjuta sig själv. Jag tror inte man får skjuta sig själv. Nej. Vi tar Björn. Nej, sa jag. Okay. Nej, varför ska jag det? Eller vad säger jag vet inte Theo, sa om jag. Han har gjort något så misstänksam. Eller Danny. Nej. De måste säga att fan, men det om jag tittat på hans kort. Fan. Jag håller mig utanför detta för det är jag. Nej, men det kan inte göra. Är du god eller är du ond? Vad är du då? Liberal. Jag har ingen uppfattning om vad du men är. Men bara liberal. Varför då? Okej. Okay. Varför då? Ja. Fick det. Vad är du? Jag tror du är god för du gav mig 2 blåkort som var sant. Ja. Så därför tror jag att du är god. Och du har bara lagt 2 blåa, alltså en blå när du fick 2 blå och inte hade chans att lägga någonting annat. Och sen har du bara lagt rött, va? Nej, jag har dratt röda kort. Mm. Och du kommer att skratta sen. Du kommer att dö av skratt. Nej. Efter denna, alltså. Nej, jag har inte fått. Det enda som är ju Danny och Björn som har kollat på varandras kort. Exakt. Resten är ju bara varandras att vi spekulerar. Jag har kollat på Dannys kort. Nej, precis. Björn har kollat på Dannys kort. Så det är ju om det är något fudspel där. Ja, de hade kemi. Det hade de. Det har vi alltid haft. Alltså, du skulle sätta oss i, på Stapelbäddsparken. Oj, oj, oj. Ja. För helvete. Men varför varför går Lisa helt under radarn här? Varför är du liksom, det känns som att du är basen nu för de goda. Du sitter liksom och bara delegerar. Det känns, jag sa inte att du är det, men ja, det men känns jag som säger att det. Och hur fick du det? Det stämmer. Det vet jag du inte ens. Helt emot att skjuta Lisa. Alltså det är inte så att jag har liksom en grudge. Jag säger skjut Björn. Ja, men ja, jag tycker också skjut Björn, för att antingen så är han eller så är han inte, men det lutar för mig. Är det är från det i början. Det är din, jag gillar inte det. Vilket i början? Det där. Flinet sen att vilja hålla det för sig själv. Nej, jag tänker inte säga. Nej, men jag tänker fortfarande att det kan finnas en poäng i att jag hade vetat vad han var utan att basonera ut det. Men jag tycker ändå. Jag kör på för jag men. Då kan man ju då vet jag ju. När om en fascist blir president beroende på lite hur den ja, väljer. Ja, du själv inte är Hitler. Du får jättegärna. Jag tror bara att det var att han var liberal. Han vill inte säga någonting först egentligen för att han ville ändå att misstanken skulle ligga mot honom. Och därför var han så här. Nej, men om jag hade varit liberal och han var fascist, då hade jag ju bara sagt det direkt. Ja, då hade du skjutit. Eller du menar att jag är fascist och så att han var liberal? Ja, för att du inte ville ta den stora lögnen. Liksom. Du ville att han skulle lita på dig. Och jag därför sa du bara vad han hade. Bara tyst. Det hade varit ett för stort, det hade varit ett för stort steg för dig att så här, redan så tidigt i början säga ja, ah, han är. Sköt du Lisa nu? Nej, nej. Sköt henne så du var tyst här inne. Men visst, för att det hände så tidigt att han fick kolla på hans kort. Så där du håller den så här och skjuta av. Du hade brutit armen. Så. Mm. Ta det rätt när jag får en hel. Jag tycker tyvärr bara att hon borde skjuta dig. Jag är inte 100% på att du är. Nej, men vad härligt att du vill döda mig ändå. Stop it. It's terrible.
Råbarkad sheriff. Nej, men jag skulle säga att jag tycker själv att det här är... Jag hade inte tyckt det var lätt att skjuta nu. Nej, det tycker inte jag heller. Inte jag heller. Men, om någon så tycker jag nog det lutar mot dig. Mm, tack så mycket. Varför skjuter vi inte Billy på? That's a good question. Nej, ja. Det faktiskt. Känns ganska säkert. Jag har lagt ett blått kort, så jag har haft en jävla otur. Är det beläggning för att skjuta mig? Eller? Yes, det skulle jag påstå att det är. Och... Ja. Jag säger den goda presidenten det så... Baserat på hur korten har lagt skulle jag säga Billy, baserat på attityd, skulle jag säga Björn. Baserat på marionettspel. Nej, men vi säger du får ett val. Välj vem du skulle vilja skjuta. Du har gett henne ett val nu mellan mig och Billy. Alltså det här är också... Du har möjlighet att avsluta någons liv. Ja, men det här är också... Du kommer att skratta ihjäl dig efter om du får komma. Ja, jag ska skratta dig. Eller? Men, det, hur, men om du hade valt mellan Björn och Billy, vem väljer du då? Den är lika tyst som han var Hitler. Björn, men jag... Fast, nej. Det får mig lite att tycka att hon borde skjuta Billy istället för att hon... Men nu bara ni vrider och vänder. Nej, jag kommer inte skjuta Billy. Jag vill verkligen inte göra det. Jag vill bara vara här och spela lite och så alla taskiga och så. För det jag menar, om hon är taskiga och så råkade välja fel och hon är så, nej jag vill inte skjuta, jag vill skjuta hellre Björn, då kanske vi borde skjuta Billy för att hon är mer misstänksam fascist än vad du är egentligen. Åh, ni skriver att hon är mer misstänksam fascist. Varför skjuter du inte Theo då? Han är rent tyst. Ja. Men det är därför det är lite svårt att henne och säga att Billy, han vill också skynda på detta nu, känner jag. Vilket känner jag gör att jag hellre vill skjuta Billy. Vadå, vi? Danny? Varför frågar du Lisa? Varför skjuter vi inte Danny? Jag tycker du skjuter Billy. Alltså varför? Alltså... Jag säger alltså detta är Lisa. Detta är många som håller med om att skjuta Billy kanske. Jag har ingen tell att ge på överhuvudtaget. Nej, du har ingen tell, men du säger att hon ska skjuta mig. Ja, det passar mig bäst. Din jävla magkänsla alltså. För jag hade inte. Lyssna här. Skjut Lisa. Jag kan säga en sak. Tror ni att jag skulle tro att jag kunde ta 6 kort i rad om det inte var sant? Det låter skitkorkat. Ingen kommer att tro på mig. Jag tror 6 röda kort i rad. Och jag erkänner det för det är sant. Om jag hade ljugit om det och trott att ni hade trott att ni skulle trott att jag inte drog 6 kort i rad, då hade det, jag hade varit jävligt korkad. Där kom faktiskt en poäng fram. Där kommer en poäng fram. Alltså... Jag tycker så. Jag tänkt om jag var du. Ja. Ja. Det är lika, det är ännu dummare än att nu skjuter vi Lisa. Rösta fel. Skjut Lisa. Alltså du är väldigt sugen på att skjuta Björn, vilket får mig att tycka att du ska skjuta Billy, för jag litar ju inte 100% på dig heller. Hör du inte vad jag sa precis? Det är så roligt att Angelica, du låter någon som tror att du är fascist bestämma vem du ska skjuta. Alltså du sitter... Vem skulle tro att du tror att hon är fascist. Du, men du ska bestämma vem hon ska skjuta. När hon har valt jag tror att hon röstar fel, så var du på Angelica. Du sitter Angelica och frågar någon annan. Jag bryr mig inte om varför hon litar på mig så länge hon litar på mig eftersom jag är liberal. Knockout. Nej, men jag måste bara ta ett beslut. Knockout. Det är det jobbigaste beslutet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nej. Sköt du. I slow motion. Nice. Björn. Ja, tur att han lägger ifrån sig micken. Björn, lyft upp hans huvud och fråga vilket parti han tillhör. Är du Hitler? Är du Hitler? Nej, absolut inte. Och han dog nu. Vi kan inte prata med honom mer. Han var inte Hitler. Fuck. Nein, gehabe Hitler. Nu börjar jag lita på Björn, nu när han är död. Men när de är döda så är de söta. Ja, de ser så mycket. Ja, det är klart du ångrar dig nu, men jag sa hela tiden att du skulle skjuta fascisten. Så nu... Du sa inte hela tiden. Nej, du sa inte. Nej, men för i början så sa jag bara välj mellan dem som jag ville höra vem hon skulle välja, och sen ville jag att hon skulle skjuta den andra som bevis på att hon inte gjorde ett eget val. Men nu gjorde hon ett eget val. Ja, det går vi idag till Tim. Varför var han ens... Ja, Tim. Mm. Ja, nu är det för lång tid. Ja. Ja, väl 10, 9. Jag känner att jag har lite för mycket luft. Jag vill ner lite. Oh.
Nej, tyvärr, det ligger så en guldkedja. Det är så riktigt så ryska grejer. Ja. Det kan också vara Russian. Ja, kanske. Ja, hur ska jag tänka? Ge den till mig, säger jag. Det beror på vad du är för någonting. Vad det är, vilket parti du tillhör. Ja, du är liberal. Men Garbaral. Är du liberal så väljer du mig. För att nu är det statistiken så här att det kommer vara blått. Det goda fläsket dyrt. Ja, du sist så var du liberal. När jag tyckte du var fascist. Nu har du helt annat ansiktsuttryck. Så är du liberal igen då? Eller är du, har du bytt taktik eftersom du är fascist? Jag är liberal. Du tycker det är bra? Vad tycker du? Kan inte hålla sig på skratt alltså. Gud vad sjukt, det känns att inte få prata. Ja. Jag visste inte där jag kunde prata. Jag känner så här att jag har tappat spelet totalt. Från att vi började ljuga. Nej, från att jag röstade fel på Theo från början där. Jag har varit skum på Theo också. Han har varit för liksom, ja men lite så. Avvaktande. Jag är varm i kläderna nu. Det är därför jag tror Danny är fascist. Det var det dummaste. Vem tycker du jag skulle gett den till då? Nej. Om du tror att Danny är fascist, för att det var ju så här att Björn fick kolla på Dannys kort och han, båda två sa att han är liberal. Mm. Och då sköt han som inte är Hitler. Mm. Ja, jag skulle ju skjutit Danny egentligen. Det kanske... Va? Nej men okej, okay, det är bra att... Men bara för att han inte är Hitler betyder inte att han inte är fascist. Ja. Ja. Förvisso. Men man litar lite mer på Danny nu. Faktiskt. Vi får väl rösta. Ja. Vad har du nu? Ja, bam, bam, bam. Bailets. Ready. Men, ja. Ja eller nej? Ah, okay. Ah, just det. 3, 2, 1. Ja. Danny är vald. Har du något att berätta? Nej. Med tanke på att vi... Nej, ingen Hitler här. Just det, nu ska jag välja. Vill du komma? Då vet vi ju det. Big brain. Exakt, nu är det uppenbart att jag inte är. Precis. Ja. Hitler åtminstone. Ja. Jag ska bara kolla igen. Är det skräp? Mm. Va? Tack. Okej, okay, okej. Okay. Bra. Mm. All right. Fan. Okej, okay, jag kanske får börja lita på dig snart. Du tror liksom att för att jag var god förra rundan så är jag fortfarande i motståndarlaget. Får jag fråga vad du drog upp, Tim? Utan att vara oförskämd. Två röda, en blå. Så du slängde en röd och du fick en av varje? Yes. Okej. Okay. Det är inte oförskämd att fråga vad man röstar på. Jag vill vara försiktig i dessa tider. Vill ni veta vad jag tjänar? Det är de två, va? Det jag vet jag redan. Jag har kollat upp dig. Mm-hmm. Det är inte så svårt. Är det någon specialregel den här rundan eller? Jag har inte gjort det. Va? Är det någon specialregel eller går det bara? Just det. Ingenting valdes in på den här sidan. Det är bara här det är specialare. Det är en liberal till. Jag får tyvärr inte vara. Jag är liberal. Nej. Det är hon inte i sådana fall. Men vad var det skulle du säga? Om han inte var en fascist. Alltså det som jag har varit. Det som har varit min tanke tidigare. Ja. Det är de två tjejerna och Theo. Mm. Som du inte litar på? Ja. Och nu? Och det står jag nog mycket väl fast vid fortfarande. Jag känner mig mer säker med Billy. Nej. Hur går det till? Ja, men jag vet inte varför vi ska lita. Jag förklarar det precis. Alltså så, nu alltså, är det så. Alltså Billy, du har ju gjort jävligt dumt i och för sig. Eller otur. Men jag ser ingen mer anledning att lita på Lisa. Fast jag har inte gjort någonting ont Daniel. Heller. Ja. Alltså jag har inte känns gjort något ont. Vill du få oss att tro? Nej. Jag har inte lagt ett enda fascistiskt kort. Annars är det slut. Känner du? Jag lovar. Det är slut annars. Nej, jag är helt 100. På vadå? Om han vill ha den här.
så är spelet över. Han kan ju lägga det där och där också. Och där. Men vänta, jag vet. På honom, han blir inte Hitler då. Det är presidenten som blir. Om Hitler väljer nu. Nej. Om vi råkar välja Hitler nu så förlorar vi. Ja, där ligger inte en Hitler. 100%. Jo. Måste inte Hitler vara president för att... Nej, Hitler ska välja till kansler. Han var ju kansler. Ja, för nu börjar jag bli skum på folk här. Jag tycker inte alls det här är ja, trevligt. Billy eller Angelica i så fall. Nej. Du köpte min förklaring i alla fall. Gagga, jag tycker att Lisa försöker styra för mycket. Ja. Här. Jag kan inte hålla käppar. Nej, inte. Jag har haft en känsla från början. Tack. Fuck, what? Okej. Då röstar vi. Helvete. Jag vet inte. Det är en nej-röst. 3, 2, 1. Det är 50-50. Mm. Blev inget. Går vidare. Teo tar över. Fiddy-fiddy on the pitty. Okej. Då flyttar vi upp den ett steg. Men det är ju så får Teo välja kansler. Mm-hmm. Nu fick jag ju det jobbiga valet. Vet du Angelica hade det? Jag är liberal för att vi samarbetar innan. Jag vet inte hon. Lisa. Han röstar precis nära dig. Var det för att Danny valde eller? Ja, det var det för att det blev billigt? Det är för att jag vet vad jag har. Och om jag får den, om jag hade varit Hitler så hade jag ju ändå inte vunnit där framme. Men det är så konstigt att välja någon som inte har fläckfritt. Ja, absolut. Någon som har det. Är det någon absolut. Här som har fläckfritt? Jag, det är det jag säger. Jag har inte röstat en enda fascist. Du har dratt bra. Jag har också fläckfritt. Ja, bra då, kort och sen så har jag valt rätt kort också. Mm. Ja, det var ganska sent i matchen ändå, vill jag påstå, som jag fick. Om nu Tim har dratt två röda, en blå till mig. Och jag fick en av varje. Så vill jag ändå påstå att det var ett väldigt modigt drag att göra mot slutet. Så jag känner mig mer säker med Tim än vad jag gör med Theo i detta läget. Och Theo gjorde ett dumt beslut. Jag har inte tagit ett enda delat beslut. Jag tror Theo är... Och Angelica har gjort den här rösta fel. Ja. Och sen röst... Och sen så fick jag ju tre. Just det, tre. Nu kollar han. På TikTok. Aha. Litar du på Lisa, Theo? Jag vet inte nu längre. Hon har snackat om kul dig. Nej, då får vi fan komma upp i 500 likes också. Björn har lämnat en like. Alltså. 500 likes. Va? Det är så tråkigt att man tror att... Lämna en like där ute. Alla ja, men det kan ju vara en jävla shit hela grejen. Ja. Och sen är det, jag vet ju inte om han... För det som jag är jätteorolig nu för, det är ju ifall han var liberal. För då sitter och... För jag vet vad jag har där. Mm. Och Danny har jag inte. Var Björn liberal så är det 3-3. Vad sa du? Ja, var Björn liberal så är det 3-3 nu. Ja, precis. Och hamnar den fel så är det ju slut. Mm. Ja, Hitler är med i spelet fortfarande. Ja, exakt. Så du är en på 1, 2, 3, 4. Så Björn till Herba här bakom kameran. Och det gillar jag icke. Visst. Vem lutar dem ut mest? Som sagt, fläckfritt ja, alltså, här borta. Men spelsätt. Chancellor. Jo. Men det räknas inte innan denna här, så det spelar ingen roll. Så du gav mig två blåa och så provtryckte de mig för jag skulle tala sanningen. Ja, men sen hade jag gav dig två blåa, då hade du inte så mycket val. Men vänta, får han inte välja dig? Exakt, jag fick en av varje. Nej, jag var president förra. Ja. Just det, för att Björn är där. Just det. Men jag tänkte att du var blå. Ja. För Danny har inte heller gjort några snedsteg. Nej. Men alltså det hade varit rimligast att välja Danny, för att han är garanterat Hitler med honom. Du vill jag har en jävla otur. Det är jag, Lisa, Theo och Danny som inte har varit inblandade i några politiska klavertramp. Ja. Angelica och Billy har varit i klavertramp. Ja, men jag ska inte göra fler. Ja, men jag säger alla. Jag lovar. Alltså jag för spelets skull, för vinnarens skull, så tycker jag att du borde välja mig. Jag tycker du ska välja mig. Bara för att jag vet att då är det lugnt.
så sitter du säkert med Dofferman där och ja, för att hon har inte varit känslor typ hon lägger sig i mycket. Jag har lagt en liberal. Jag har inte lagt någon. Ja, men jag den du fick av mig. Sen så har du inte spelat mer. Hallå. Men jag önskar jag var det, för jag ska inte säga något. Jag är inte till Billy. Bara säga att du måste väl en klubb en gång. Och då valde jag liberalt. Och den var en liberal som hon fick av mig. Varför litar inte du på mig nu plötsligt? För att du har litat på hela resten av rundan. Jag är inte Doffe. Han vill också ha den för mycket, tycker jag. Doffe? Ja. Jag har inte. Doffe. Jag tror ändå inte att... Fan, du har ju bara typ mig ge eller till Billy då. Tim att välja på. Billy kan inte ha den väl? Varför blev du så glad när du sa att jag skulle ge den till Billy? När jag var president för rundan. Nej, men du fick känslor av mig. Men jag fick den aldrig för någon gång. Han fick aldrig den, så det är bara du som var president. Ja, du. Aha, okay, så kan, du kan välja på oss fyra. Jag är 100% liberal. Hon fick en liberal av mig och det var första draget. Du får första draget som lades i hela spelet. Du får välja mellan oss fyra. Här. Ja, får jag välja? Ja. Du tar vem du vill. Ge den till mig. Jag har inget mer att säga. Billy eller Tim, nej, säger jag. Nej, litar han inte ett dugg på. Alltså, jag har också misstrott henne hela tiden. Hon är ganska trött. Jag känner mig och Tim. För de där snackar för mycket. Nu? Jag känner att du behöver upplysa mig om det. Jag säger det. Ge den till mig så lovar jag att vi vinner det här. Jag vet att Lisa är en jävel på att snacka. Det har man ju märkt. Hon är jävla snacketolva. Nej, hon är ju mot mig nu. Nej, den jävla snacketolva är riksdag. Snacketolva på gavelen. Jag säger ge den. Jag håller med. Ge den inte till Lisa. Om du väljs en fascistisk nu så får Theo skjuta en. Så tyvärr, det är inte du som får skjuta. Du har velat skjuta bilet. Ja, jag får en jävla handsvett. Ja, välj en. Okej, nu kör vi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Där vet jag vad jag ska välja där. Den är äcklig. Ni två har hållit ihop varenda runda. Ja. Men nu behöver vi... Det är bara tre nej, va? Det är riktigt gabba på denna. Okej. Okay. 1, 2, 3. 4 nej. Mm. Det var. Fan, då är det... Det är någon dum jävel. Och alla röstar nej, men du kan... Det var Lisa och Theo som röstade jag och resten röstade nej. Det är dig som inte folk litar på. Ja, jag fattar inte det. Vem sa det? Det är du som är president nu. Yep. All right. Ja, faktiskt. Nu måste du välja honom. Han är ändå garanterat inte Hitler. Det är ingen här som garanterat inte är Hitler. Jo, för han var... Ja, han blev vald till... I'm not Hitler. Björn är inte heller... jag såg att han såg lik... Vände sig. Om han var Hitler eller inte. Men antingen så är ju han Hitler. No, fucking Hitler. Eller så är du Hitler. Ja, men det är ändå lugnt för att nästa runda i så fall kommer han ändå inte få känslor. Theo kan ha gjort Inception och är Hitler egentligen. Är nästa. Ja, men då får du president och vinner inte du ändå. För du... Nej, men för jag kommer ju bara vilja rösta igenom dig, för du är den enda jag litar på. Då kommer ju de rösta nej, för att det är någon här som är så... ja, det är imposter, liksom. Antingen 3-3 eller 4-2. Eller så litar de bara inte på mig, de kan lita på dig. Ja, jag vet inte. Okej, okay, vem vill du ge den till? Har jag också 30 minuters betänketid. Vi är nästan 700 som tittar nu. Oh jävlar. Live and direct alltså. 700. Det är inte dåligt. Tack. Okej, okay. Så... Det måste betyda att det är spännande. Mm. 700 som tittar på Hitlers sekret. Hur många, om jag får bara säga en sak före jag väljer. Mm. Om jag drar upp tre rader, vem kommer tro mig då? Men... Ingen. Precis som förra rundan. Varför ja, skulle vi tro dig? Nej, precis. Varför skulle ni vara för ja, nej, ja, nej. Men tänk mig, utan oss så vill jag försäkra mig om att ni liksom inte hyser arg mot jag mig. Jag tror inte du får... Brott. Du kan inte få tre... Jag kan inte få igen. Tre. Igen? Får nej, du det, får det är du... Vi måste rösta först om Tim. Garanterat 7 då, nästa. Om jag drar tre rader nu så blir jag sjuden. Fast jag är oskyldig. Det är helt yeah. orimligt att vi ska rösta ja på någon som inte är Dan i denna rundan. Alltså. Du får inte prata, Björn. Men what? Visst är det svårt? Han ligger och googlar nu. Ja, han ligger och googlar. What is your question? One! Okej, okay, vi får börja. Om man är
Vem skickar den till? Liberal nu. Jag fick den. Och röstar ja på den här när det finns ett supersäkert val där. Jag kommer så är man dum. Jag kommer att ha tre stycken. Nej, men... Jag har varit spelberoende för så jag vill kolla vad som händer här. Han kommer inte få tid att välja för vi kommer inte rösta igenom. 3, 2, 1, tjoff! Vad i helvete är det här? Då tar jag tre stycken brickor här. Är det Hitler? Nej, eller det är inte nu. Jag är vald. Ja. Men det är inte slut, nej. Jag är inte Hitler. Nej. Fanta mig, tre röda. Nej men sluta. Sån himla Billy. Hitler kommentar alltså. Det låter verkligen som något Hitler skulle säga. Gud vad roligt. Fanta mig, tre röda. Dra på trissor. Dra på Hitler. Ingen kommer tro mig nu. Nej, nu börjar jag tro på Lisa igen. Ja, jag är ledsen. Lisa men, är så jävla trött. Som jag börjar också bli jävligt trött på Billy. Men tyvärr så blev det... Sagt, han har röstat rätt genom hela spelet. Det är så himla... Jag är ledsen, men... Hur fan kan man dra 9 röda i rad? Det borde ju inte gå. Jag måste läsa på om veto bara, BRB. Ska Billy knäppa en jävel nu också, eller hur är det? Ja. Åh oh, nej. Knäpp Theo. Hur fan kan man dra 9 röda? Kom till Lindänge så ska jag knäppa dig. Okej, så efter detta nu, efter skottet från Billy, så kommer det vara veto. Veto finns. Så då kan presidenten och framtida kanslern tillsammans, om de är överens, bara, okej, jag har tittat på de här tre. De här två får du. Visst skiter vi i det. Och så kan ni bara välja att skita i det. Men man kan också välja att spela. Och då flyttar man presidentskapet vidare. Varmar du upp axlarna? If the president does not consent, alltså om presidenten inte håller med om vetot, för det är liksom kanslern, till exempel jag då, om vi har kört veto rätt nu, då är det jag som hade fått dem och så bara, jag kör veto. Och då håller inte presidenten med, då måste jag ändå välja någon av de två jag har på handen. Men du måste inte utnyttja veton heller. Alltså nej, precis. Och nyttjar man veton så går bara presidentskapet vidare. Men först och främst ska Billy skjuta en jävel. Du får förklara det igen sen. Ja, det tar vi när det är dags. Men jag fattar lite. Right. Det är extremt jämnt det här. Så nu ska jag skjuta alla. Jag kan inte skjuta Björn såklart. Ett extra i ryggen bara. Han rör sig. Till. Danny. Yes. Vem ska... Jag skjuter inte Danny, för jag vet att han är... Det är inte Hitler här ju. Han är inte Hitler. Mm. Jag hade sagt skott på Theo. Du är säker? Nej, inte säker, men det är... Va? tittar vi på röstningar så har Theo och Angelicas röster de enda som har skilt sig från resten av oss. Ja, då är det ju Theo. Angelica är ett bättre val som hon har fuckat upp lite. Ja, men det var ju en gång. Hon kom ihåg nu, hon sa att hon... missröstade och sen nu säger hon att det är jag som är Hitler. Och så, nej, det var misstag, jag litar ju på dig. Jag var lite fascistisk precis. Då var det lurig också. Förut mig. Jag har inte varit lurig, jag är liberal. 100%. Ja, han har faktiskt inte varit så lurig. Han försökte lura mig i första rundan. Ja. Hur? Han provtryckte mig. Han gav mig två kort och sa, du får säga vad du fick. Ja, exakt. Den var ful. Den var ful. Den glömmer jag aldrig. Ja, men vad är det här för jävla? Jag aldrig. Vad har du gjort? Ja, men jag vill bara inte att han ska skjuta mig. Vill inte bara skjuta Dalle då? Men då är ändå rätt rolig. Ja, alltså... Han går på personlighet bara. Nej, det handlar om att vinna. Det handlar om att vinna detta. Och med tanke på dig så skjuter jag... Nej. Oh. Angelica är död. Okej, okay, vi får bara höra här nu. Är du Hitler eller inte? Nej. She's not Hitler. Synd. Alltså, okej. Okay. Två inte Hitler. Nu är vi 5. And then there were 5. En jävla. Det här är ett jävligt svårt spel. Två små Hitlers hoppade i sängen. En blev skjuten. Okej. Okay. Blanda dem, Teodge. Hur tänker du? Att det var en jag vet som inte är Hitler. Så då måste jag ju välja den. It's not Hitler.
Och han har också röstat bra under hela omgången. Mm. Det är orimligt att jag inte skulle välja honom. Jag kommer inte med några så här tramsargument, utan det är bara 10. Nej, okej. Att du väljer Danny. Mm. Men ja, han är ju inte Hitler. Nej, precis. Nej, alltså det är ju verkligen men det är det, men att du är på andra laget mot Lisa. Du har ju varit misstänksam mot. Ja, men precis. Theo och Lisa. Ja. Mm. Ja. Och nu väljer Lisa där ändå. Ja. Vi får förklara veto-tjofräset här nu också när det kommer i spel, kanske. Mm. Mm. Tror jag. Men vi måste väl först rösta? Ja. Ja. Först och främst röstar vi. Ja. Men vi tar... Har du låtit som en fascist som vet att han har... Jag vet hur reglerna går till. Ja, exakt. Jag tänkte säga som vet att han har... Vad tycker du, Theo? Du ser ut att ha ont i huvudet. Ja, fast det är ju ingen fråga vem om att han borde vara kansler nu. Han är inte den Hitler. Enda som är garanterad. Han bara undrar hur fan han ska koppla på gasen i duscharna. Alltså, det är det enda han tänker på. Men hur, alltså... Jag fattar inte varför du inte litar på Theo. Ja, det är Hitler. Jag förstår inte. Nej, men det är... Danny gillar inte Theo. Nej. Och du gillar inte... Jag gillar inte Angelica heller. Nej. Som tur är så May är her. Ja. Men och Billy. Vad säger du om Billy? Billy känns mer ärlig i det han har fått visa. Och Lisa. I sina nio röda Lisa är också, har jag också varit skum mot. Ja. Där är jag mer säker på än Lisa. Då tror jag hade ut. Men det är jag som har valt dig. Ja, det är, nu röstar vi ja för det. Det är bara att det blir som över blockgränserna enligt mig nu då. Eftersom, vem fick den? Lisa gav den till Danny. Ja. Och nu ska vi rösta för det. Ja. Undrar vad Billy kommer rösta. Theo, vad röstar du, Theo? Ja, det får ni se. Det är så mycket större chans. Nästa gång får jag den. Presidentskapet. Ja. Ja. Ska vi flippra våra kort? Men det... Men jag... Ja. Du måste ju rösta på ett säkert kort som inte är Hitler. Ja, men eftersom du väljer det säkra kortet, ja, så känns det inte som ett säkert kort längre. Som du har sagt, var men han är ju ett säkert, för han var ju tvungen att erkänna om han var Hitler eller inte. Så han är ju inte det, vi vet ju det. Vi vet att han inte är Hitler, men han kan ju vara samma en som fascist vi vet att, som väljer som in den också. Sista. Nu krävs var inte det Billy som inte var Hitler? Den här rundan krävs ju inte ens att det är Hitler som väljs för att förlora. Det krävs ju bara att det väljs det in också. En fascist. Ja, men om det inte är det här med veto... Ja, precis, man kan ju nyttja veto. Men jag menar om jag nu känner att Lisa snackar skit och Lisa plötsligt bara vänder kappan efter vinden och väljer dig, då blir man ju orolig om du liksom inte är Hitler men ändå fascist. Absolut. Men då hade också Björn... Jag tar hellre presidentskapet själv. Då vill jag hellre göra bort det själv än att du gör bort mig. Någon liten hejdå har kvar kroppen. Du förstår varför det är ett dumt val att välja bort honom när han garanterat inte är Hitler. Mm. Okej, aja, röstar. Voting time. Voting time. Vad i helvete. Vilken ska du ta, Billy? Nej, det är handsveten. Okay. Han är så nervös. Vilken av dem tar du? 3, 2, 1. Det är ett ja. Det är ett ja. Varför röstade du nej? Oh, jag är jättenervös. Jag tycker inte alls. Jag är så kul fisnödig också. Okej, okay, jag får ta 3. Men nu måste det väl ändå vara. Vad? Säg inte att det är. Vad menar du har hänt? Vänta, vad händer nu? Vad blev du för något, Lisa? Ja. Varsågod. Då är det så här nu. Om ni båda känner, då börjar du. Ska jag titta på korten? Titta, ja. Så om du känner att du vill ha veto på detta, så säger du jag vill ha veto. Och sen så får du avgöra om ni kör veto. Och då går presidentskapet vidare hit. Ja. Så du vill ha... Du vill ha veto? Och det menas med att vi skippar denna. Att vi skippar denna. Ja, det vill jag. Absolut. Ja, jag håller med om det. Du fick 3 röda. Ja. Jag fick 2 röda. Eller... Så därför skippar vi det. Och den går över till dig. Ja. Antingen var det så. Eller så fick du... 3 blåa. 3 blåa. Ja. Vad är mest statistiskt troligt? Mm. 3 röda har ju gått många gånger. Så. Alltså man kan ha gjort så med dem. Jag ser och känner med dig. Ni är på samma sida nu. Ja, nu fick jag empati. Okay. Empathy. Empathy.
Ja. Alltså jag litar ju så, nu litar jag, min, jag kan tydligen bara lita på en person åt gången för när du låter. Ja, men det blir så. Jag röstar ju ja på Danny. Så du kan lita på mig, Tim. Billy känner jag också mig någorlunda. Kan jag lita på dig, Theo? Theo kan du inte lita på. Han har röstat nej på Danny. Jag är svårt för Lisa med tanke på allt vi varit igenom i föregående val. Så mycket historia redan. Men det har inte så mycket att välja på, det är mig eller Billy. Ja. Och jag är liberal. Du röstar nej på Danny precis som vi vet är liberal. Det gjorde du. Ja, det har du inte glömt, va? Jag röstar ja för faktiskt. Danny. Det är sant. Ja, men av någon anledning så känns det som att han inte är liberal. Det kan vara något jävla skumt här. Jag är också övertygad om att han är liberal nu eftersom han vetoade. Ja. Så om du litar på mig så borde du lita på honom. Ja, om det var tre rader och han fick två rader, absolut. Ja. Men varför litar du inte på honom då? Nej, det har vi. Han är ju den som är konstigt. Det finns absolut mest bevis. Jag känner ju att jag... Det är två olika personer som har sagt att han är liberal nu. Jag litar på Danny, men jag litar inte på Lisa. Så det är jag litar på Lisa nu. Men du kan inte välja, du kan bara välja mellan mig och Theo. Ja, men jag känner nästan nu att det är bättre att välja Billy. Absolut. Egentligen bara för att Theo inte väljer att lita på. Jag valde rätt. Det också känns inte rimligt egentligen till honom. Det känns dåligt. Jag får det någonting. Bajs eller lösbajs? Bajs eller lösbajs? Alltid lösbajs. Kan man ge det, alltså... Egentligen, ärligt talat. Tänk drömmen. President och kansler. Alltså en person. Ja. Bara inte svara till någon annan. Va? Jag gör allting som är bra för alla. Precis som i verkligheten. Eller? Ja, men honom. Spelet kommer inte vara över. Spelet kommer vara så jävla över. Men nu använder han min taktik. Ja, men, jag inte ja. Jag ger inte bilden. Åh! Oh. Det är till Billy. Oh, gud. Nej, le inte sådär. Du har inte ens titta på mig. Okej, okay, då är det voting time. Closing time. Jag tänkte på voting time. Donde esta la biblioteca? Nej. Aha, fuck. Där är du på riktigt. Ja eller nej? Fan vad sjukt om man blir så nervös när man sitter och ljuger med sina kompisar. Eller... Röstar vi? 3, 2, 1. Rösta! Det blir jag. Fuck. Fio. Och därmed va? Vann fascisterna. Nej. Fan. Det sitter Hitler. Han sitter här. Det var Hitler. Så du boom. Och du och du. Liberaler är dåliga. Liberaler är dåliga. Det var du då. Oj. Var du liberal till? Ja. Jag är fascist. Theo, varför började du bete dig som en fascist? Jag känner att du var fascist. Björn var också fascist. Ja, det var konstigt röstat där, Theo. Jag var slut. Tvungen att få en och skjuta dig. För jag fascisterna vann igen! Woohoo! Björn, Tim och Billy. Jag har gjort något skit där borta. Vad fan gjorde han? Men jag sköt en fascist i alla fall. Men ja. Gang, gang. Helvete också. Boom. Jag låter mig liras... Av Billy. Ja. För jag känner att jag blev väldigt bra vän med alla liberaler. Ja, det hjälpte mig i nästa runda. Men var det inte väldigt farligt som du lämnade över till mig? Alltså var det farligt när slutet, känner jag. Jag gav dig känslor. En av varje. Mm. Jag gav dig en av varje. Ja, men jag hade inget val där ändå. Fick du två blå och en röd? Ja. Yep. Men du bara fejkar. Vad är klockan? Tim, du bara fejkar väl att du tänkte ge den till dig. Det var bara fejk. Du gav den till mig. Ja, det är klart att jag ville ge den till dig. Ja, det är bra. Ja. Men jag behövde ju på något vis. Ja, du ville ändå vara det. Verkar osäker, för jag ville ändå få med mig ja-rösterna. Ja, osuspekt. Ja, Billy var väldigt angelägen där vid fel. Alltså, du är väldigt duktig på att bete dig som en fascist. Ja. Ja. Det kan vara något med mitt utseende och jag... Nej. Jag tror det är... Jag har en sista i mig i alla fall. Men vi behöver inte snacka lika länge då. Nej. Vi kan vara lite snabbare. Speed round. Okej. Vi kör till mer vilda väster nu då. Ja. Skotten ska skjutas direkt. Vill du berätta dina känslor kring... Nej, det här är så... Får jag lite policy starting? Policy? Policies! Ja, det är en ny runda. Allt är glömt och förlåtet. Fast du misstänker redan mig nu.
Nej, absolut inte. Ja, nu när du säger så här, ja. Vi misstänker också mig redan nu, så att... Nej, inte denna gången. Fick Billy verkligen nio röda i rad? Nej. Jag fick sex röda i rad, på riktigt. Ja, ja, ja. Den sista var inte tre rad. Ja. Den sista var två röda och en blå, men jag sa såklart att jag... Menar du den när du sa, dra på trissor? Ja. Va? Åh, oh, nej! Nej! Ja, vad fan lät vi den rösten gå igenom? Fan, det... Sablas. Ja, jag skyller lite på dig till, alltså. Du blev så himla misstänkt i slutet. Nej, jag gillade inte alls först, det här jävla skitet. Nej, det var jobbigt. Jag ångrar mig först, för jag trodde först att du var fascist. För du, när du sa så, du får säga... vad du har, så tror jag att du vill göra mig en tjänst. Så ja. Jag skulle säga, han gav mig en av varje. Ja. Och sen så, för då så hade du ju, då hade jag visat för alla ja. Att jag inte var fascist. Ja. Ja. Men som tur var så följde jag min ödliga hjärna och sa sanningen. Och som en tybe från Lindängen. 1972, så ni kan kamma er rådde! Så är det med i 53 månader. Yep. Ja, 53. Är, helt stort. Fan, det är fler månader än man har levt, nästan. Eller? Jag är ju inte något geni i matte, men det låter för långt. Kan man säga röven? Har folk fler medlemsbrickor att visa så bara tryck ut dem här så vi kan ha lite roligt att lyssna på. Oh. Tack, den som än fick Tibe vråla. För du är ju totalt jävla impotenta, jävla gammal i huvudet ju. Om du vet vad det betyder. Alltså du vet det. Det är Magnus Falkerup som pratar där. Det där var Danny som härmar Marcel Garland. Jävlar vad länge alla har varit. Vilka lojala människor vi har. Ja. Vissa är inne på 5,5 år utan avbruten medlemskap. Så ända sedan det lanserades på YouTube. Hur många månader är det? Totalt jävla impotenta jävla gammal. Det var som hade 66 där såg jag. Som du vet vad det säger. Alltså du vet då. Ni är fina allihopa. Alltså du vet. Och Magnus Falkrupp har ju en beef med Micke Magmys på YouTube. Alltså jag har inga namn som ni har sagt. Nej, men det är bara ner alltså i kaninhållet. Så hittar du Magnus Falkrupp. Det är som LSS, TikTok och YouTube. Ja, det är som sitter på boende och bråkar med varandra på YouTube. Och som är Tibbe från Lindängen. 1972, så ni kan kamma er rådde! Men Tibbe är ju bara någon snubbe som hänger på Lindängen och så är det ungdomar som vi har filmat honom på TikTok och sånt. Ja, han verkar så lite knasig. Kolla, 61. Det är det enda jag kan läsa på det här avståndet. Det är Falkrupp. Alltså att han... Det är också att han ska ge någon i en rullstol en jävla 5-1. Det säger jag också. Och som är Tibbe från Lindängen. 1972, så ni kan kamma en rulle! Ja, lite. Okay. Men medlemskap är ett ljud och donation är ett ljud. Ja, så okay. Det börjar väldigt mycket samma. Tack så jättemycket. Ja, ja verkligen. Åh, oh, vår lilla tjocka måla. Okej, gälla. Då är Hitler i spel. Ja, det är också när europeerna kommer. Vi vet om min sexiga lärarinna. Det där var Harko från Trelleborg. Harko. Harko. Han är ju livvakt för kvinnor. Ja, ja, ja! Han är en av världens mest obehagliga personer. Ja. Ni har levt i paradiset innan. Det är, nu ska ni leva i den grå vardagen. Och det är den som är jobbig. Så sant. Och det är den som är jobbig. Men det är så jävla sant. Ja. Åh, oh, vår lilla tjocka måla. Ja, käften nu på er. Nu ska vi spela. Fat måla. Åh, oh, gud. It's nighttime in Germany. Where everyone sleeps with fists. Men vi säger att du är välkommen till klubben. Du är välkommen till klubben. Regular fascists who are not secret Hitler may now open their eyes. Hitler. Keep your eyes closed, but extend your lilla tjocka måla. Thumbs up, so the other fascists can identify you. If you are a fascist, look around the table and identify your fascist friend. You. Vivid.
Ska Hitler ta ner tummen, fascisterna stänga ögonen, och alla öppnar ögonen. Och sen så kan vi spela. Det var nästan som att somna. Ja, nu är det nära. Bå, lilla chockamolla. Ja, lite. Lite pepsi. Är du presse? Oh, little chockmoll. Det är sen ut så. Mm. Vad tycker vi om det? Fan, jag hade ju... Men Lisa, för gammal groll. Okej. Okay. Ni har levt i paradiset innan. Det är nu ska ni leva i den grå vardagen. Och det är den som är jobbig. Det är nu det blir jobbigt. Och det är den. Vad händer nu? Ja, det är den som är det jobbiga. Vi får rösta om vi tycker att Lisa ska vara chancelier. Kanslur. En röst på mig är en röst för liberalerna. Lämna era röster nu. 1, 2, 3. Wow, bara liberaler i rummet. Fan, vilket kort spel. Gött. Sådär, skjuter vi Hitler, sen är vi klara. Ah, tänk om du får 2 röda nu. Oh. 3 röda. Man vill ju inte det på första. Va? Det är jobbigt när man får 3 röda i början. Mm. Du har ju fått det en gång innan också. Ju. Typiskt. Men på riktigt nu. Om jag hade fått, varför skulle jag inte ge direkt i början. Ja, det är väl liberal. 3 rader direkt. Jag hade spelat så här hårt om jag hade varit börse. Det hade inte varit bra. Ärligt talat nu. Det var konstigt. Jag fick 3, det var jag hade inte val. Eller hur? Nej. Du tog ut 3 röda. Japp. Yep. Nog att du gjorde. Det är så gött att du är den som inte tror på det. Jag vet hur osannolikt det är och jag vet hur svårt det är att ljuga om. Nej, nu tror jag mer på Teo. Då kommer du ha sagt att ingen kommer att tro mig. Ja, jag kommer att säga alla är sura på mig. Är ni trött på mig nu? Jag vill bara komma hit och spela spel och alla är dumma mot mig. Vi röstar. Vi röstar på 3, 2, 1. Ja, det gick igenom. Kanon. Här har du 3, Danny. Får man säga vad du går för. Kom igen nu. Wow! Var det 3 blåa? En röd och en blå. 2 röda? Nej. Nej, det var 2 blåa. Mm. Jaha, jag ljuger. Nej, det var 2 blåa. Det var 2 blåa. Ljuger om det. Ljuger om det. Okej. Gud, det går så snabbt nu. Ingen tänka. Det kanske är bäst så. Ja. Det hjälper ändå inte de gångerna du har. Så du har tänkt vem du ska skjuta. Nej. Åh, little fat molla. Men, vi kör. Tack så mycket. Det är ju bara guld. Åh, gud, Billy. Åh, gud. Jag röstar med. Ja. Så. Det gick men Teo röstade där på mig. Jaha, okej. Okay. Jaha, du är så. Just det. Du är så. Just det, far. Skumrask. Nej. Sluta nu. Han gav mig 2 röda. Då fick du en blå eller som du la bort. En blå som ligger där nu, ja. Ja. Grispelle. Vad fick du? Nej, jag fick 3 röda. Du fick 3 röda, ja. Och den för, du, vem var med? Du, jag fick 3 röda. Alla fick 3 röda. Ja. Nej, men, Danny. Okej. Okay. Fan, man var, håller i... Då man får på sen förra pepsodenten. Jag kan ta den där. Sen du skada. Det är rätt här. The president investigate a player's party membership card. Just det. Fast nu vill jag nästan bara för att... Jag vill titta på Lisa bara för att det känns jätteskönt att veta vad hon är. Jag ska... Okej. Okej. Vill du dela med dig till församlingen? Säg det nu på 3 tillsammans. En fascist där alltså. Nej, hon är liberal.
Han försökte komma undan med det först. Tror ni inte det? Det var roligt att detta skrattet var mer lik det du gjorde när du skulle härma. Ja. Du vet inte hur det känns. Det är svårt att hindra det skrattet. Ja. Jag tror det först blev påkommen. Det var ändå som att du lite ställde dig in på det. Så. Jag ser inte att du skulle våga ljuga. Och sen kom men det, du vet hur man reagerar. Man reagerar så. Ja, det är som men det är väl roligt med någon som ljuger rakt i ansiktet på en så här framför som ett rum. Det är verkligen som ett slag i magen. Ja. Okej. Okay. Lägg märke. Eller? Jag vet inte. Ja, det vet jag lägger inte. Märke. Mm. Lägger märke. Lägger ett märke på den. Lägger märke till. Det är säkert att de är rosa som är i samma lag nu. Rosning. En. Tre. Två. Och tre. Du gillar inte det? Jag vet inte. Jag tyckte hon skrattade sådär. Tillgjort. Ja, det gjorde det. Nu får du chansen att härma hur jag skrattade. Det är inte mer än rättvist. Okej. Var mitt mer likt sist kanske? Jag vet inte. Det var olika på olika sätt. Vad är tre? Va? Du ska dra tre. Är du dum i huvudet? Nej, vänta, stopp. Det här blir fel. Det är fel nu. Det är så ska det vara. Vadå? Du har den. För jag gjorde ju till Billy. Han började välja för mig. Och sen fick jag göra den där. Gud, men jag vet ju var vi står i Lisa-frågan i alla fall. Be om oss. Det blev fel. Åh nej, så nu, okej. Okay. Jag röstar ner på Lisa. Det kommer jag också göra om fiskevällarna. Ja, det är nej direkt. Va? Precis vad du gör. Men jag sa om du väljer. Röstar du nej på mig nu? Men om han väljer det, ja. Varför då? La inte han in röd? Jag har inte lagt. Men, då är det men varför röstar du nej för mig? Han blir ju oavsett. Eller är det att du inte vill att han ska vara president? Jag la ju fan den första blå. Lisa la en röd. Nej, jag har inte lagt en röd. Jag gav dig två röda. Jag har lagt en blå som jag fick av Danny. Vem litar du inte på att han säger... Vem la den här röda? Det var Billy. Billy har lagt rött och Lisa har lagt Billy fick två röda av Björn. Du vet att jag är liberal nu. Och Danny gav mig två blå. Billy och Lisa har lagt att jag skulle vara kansler då. Eller hur? Ja. Ja. Det känns alltid som att jag intervjuar dig. Eller hur? Ja, men så är det. Känns bra. Det känns som att du vill att jag ska förstå någonting. Vi röstar på tre, två, ett. Aha, Lisa var med mig. Lilla Lisa, din lilla rackare. Hon är full av känslor, den här Lisa. Mm. Man kan spela lite jag på det. Jag blir lite för tävlingsriktad för snabbt, tror jag. Mm. Ja, jo, det, tack, känner vi till. Det är så svårt, för jag håller verkligen tillbaka också. Men det märks ingenting. Vad fick du, Theo? Två rader, en blå. Och det blev discard. En blå. All right. Billy, you are the president. Sir Spitze. About a power vested in me. I do declare. Ja. Vem är det nu jag inte kan välja? Mig kan fiske. Jag välja. Skönt. Okay. Vi tar Angelica kanske. Mm. Rumpnissar alltså. Känns det? Det känns bra. Hon hetsäter inte nu i alla fall. Nej, det är positivt. Jo, men det har jag gjort. Hetsäter hela tiden. Har hon varit fascist någon gång? Ska jag bara hetsäta liksom av ren stress? Nej, det kan inte varit fascist än så länge. Var är du så nervös över? Nej, men jag vet inte. Hon är fascist eller något? Inte van att spela ljugspel. Ja, men du... Ja, men det var... Ja, det är det! Okej. Okay. Vi ska rösta. Ja, vi röstar. Jobba med något som känns bra. Men något bom. Ja, man kan tänka sig. Ett. Oj, det blev Angelica. Du röstar nej. Och du röstar nej. Mm. Okay. Då är det Billy med spetsen som ska välja ut. Mitt i spets. Så. Nej, ska jag bara. Nej. Ska jag bara blanda. Blanda en grog. Nu fick jag... Nej, jag fick på fredag, två fick röda, en blå. Hon får en av varje. Ja, kommer ni sitta där och smuta på hans med öl? Fascisterna. Okay. Mycket trevligt. Nej. Så. Han hoppades. Ja, det hade varit snyggt om hon slängde fel. Det är denna gång vi vinner, tror jag. Åh nej, jag la fel bricka.
Okej. Okay. Jag har det är inte mycket man har att gå på än så länge. Nej. En gång vet man mest. Så. Ja. Har du gjort någonting än? Jag hade velat titta på någons kort. Ja, det är, du har gjort någonting väl? Mm. Har inte du lagt en av de blåa typ? Jag tror jag var den första presidenten. Ja. Ja, du gav mig två blåa. Jag jag drog tre blåa. Gjorde han det? Två blåa. Två röda, så jag kan ta det. Du tycker jag kan ge den till honom. För det står mellan er två. Vad säger Björn? Ja, Björn, du vet ju hennes tillhörighet. Mm. Ja. Vad säger du om hennes val till mig? Det är väl ja, jag är säker på det. Om han har gett två blå så känner jag... Ja, alltså det finns ju ingenting som talar emot egentligen. Nej. Nej. Sorry. Tja. Jag har faktiskt på att välja fel kort. Vad pinsamt du tar. Nej, jag hoppas att någon väljer fel kort en gång. Okej, vänta. Vem är det som är chancellor? Ja, det är han. Daniel Petersson. Han är långhårig. Vet han? Den var där. Daniel Petersson. Det låter som en riktig SD-politiker. Ja, inte Petersson. Petersson, tack. Okej, 1, 2, 3. Ja. Mm-hmm. Tim röstar nej. Ja. Ja, Tim har nejat många. På alla. Tim kan ju ha det. Tre ding-dongs. Ja, ding-ding-dong. Ja, där är drag. Du hade tre, det är drag. Det är drag. Det är svårt. Skräpenhögen. Vänta, det är ju jag som är president. Oh, du med jävel. Just det. Oh. Gud, alltså Jesus. Ingenting där ni har käften bara. Som jag kunde också sagt till tidigare men jag valde att hålla för det tills. Alltså slå i huvudet i fläkten. Bak. Nej, han kommer med en sån varm ju. Just det ja. Varm kastrull. Ja. Jag tänkte bara på han som gick ute där med krukan. Slå i huvudet, vänder sig om och bara skickar iväg. Varsågod. Tackar. Vad händer här nu? Det kommer en blå. Vad fick jag av dig? Minst en blå. Så den kan du ta och lägga. Så där gör vi med den. Det, hörni. Luktar liberal seger. Snyggt, liberalerna. Liberals. Ge den till Björn. Där är det. Japp. Ja. Björn skulle jag säga ett ganska bra. Sen är det svårt för Björn att göra rätt om du ger honom fel. Jag ska inte göra mig fel nu. Nej, jag menar fel. Ja, du har gjort vad du ska. Ja, just det vi ska. Skjuta mig till exempel. Men det var ont. Det var ju så ont så att. Och 1, 2, 3. Okej. Okay. Jag vet inte, jag bara kände att det var något som är. Spelar ingen roll. Vi drar ett streck av det. Jag glömmer det. Ja. Jag håller den. Yep. Ja, jag håller den. Om det inte är så bra, okej. Ja, det kan jag också hålla. Gissar du nästan? Gjorde det? Ja, nästan. Riktigt liberal, liberalernas låt det. Varför ser det ut så? Jag fick tre röda. Nock att du fick. Nock. Ja, men du får ju tre röda hela tiden. Varför kan inte jag ja, få men det? Då var han ju Hitler också. Och han fick inte det. Slått börja nu igen. Nu börjar det spännande. Nej. Nej, det var fel. Björn, varför gick du och blev opolitisk? Och då blev det att presidenten väljer nästa president. Välja nästa. Mm. Rimligast. Kan du fullfölja din version? Får hon inte välja Får inte välja Björn Danny bara. Eller mig. Jo. Okej. Okay. Då borde du välja någon som av var oss sista. Två. Som har dragit oss mot en säker seger. Okay. Ska du lita på Lisa igen? Hon håller dig i bakfickan. Det känns som att Angelica lyssnar väldigt mycket på vad jag säger. Jag blir lite så här. Du måste. Det här är Angelica. Jag är Lisa. Varje runda. Så, nu gör du som jag säger. Och Angelica bara, ja. Förlåt. Nej. Tre röda. Theo har egentligen inte haft någon makt att göra varken gott eller ont.
Ja, det tar han fick bara två blåa sist. Men han fick det av här i hörnet. Så. Nej, vad svårt. Jag vill är ha det den. Svårt? Jag vill ha den. Det är inte alls svårt. Han säger att han vill ha den. Vem då? Vem vill ha den? Jag. Han säger jag han vill tänker ha den. Att... Okay. Flytta presidentrollen på den hörnan ish. Mm. Kan slå. I så fall skulle jag sätta att, att gränsen går här så. Är det inte presidentrollen som är valfri nu? Nej, nu är hon... Jo, just det. Förlåt, just det, ja. Okej. Det känns som att du bara ger det till den som sträcker sig mest. Ja. Tack. väldigt, väldigt bra att ha i politiken. En Angelica som liksom bara hänger på. Ja. Och så visst är det sjukt att de säger... Mellan. Hon är en politisk vilde, kan man säga. Visst är det sjukt att de säger så i det partiet? Ja, det är det ju. Så kommer där och ja men de säger ju så här, jag är jävla idiot då. Bra. Ta mig, Theo. Vad har du ljugit för dig? Ja, det har du. Vad du har ljugit. Han ska vara president. Hur var chansen att jag blir ond igen? Oh, när du fick säga. Två blåa och en röd när du gav till mig. Eller tre blåa. Tre blåa. Okej. Okej. Oh, vad jag litar på. Lisa. Yes. För då hade du inget annat val än att ge mig två blåa. Nej, det stämmer. Så... Men... Ja, det var skitbra. What? Han var ändå ärlig med det. Ska what? Okej. Okay. Klara, färdiga, kör. Wow, vilket stöd. Unanimous decision. Unanimous United. Vilken är det du ska ha? Ger du oss en vinst nu, eller? Va? Ger du oss en vinst nu? Ja, ja. Ja. Ja, då är jag ju körd. Yay! Bang! Klockan råkar slå 10 nu. Snyggt, det är bra. Jaha. Vilka var det? Jag tyckte det var mycket där. Tråkigt att det blev så här. Liberal. Björn och... Jag heter Hitler. Var du liberal? Okay. Var du fascist? Wow. Jag tänkte det efter att... Ja. Den minen där när du fick upp... Men du låg ändå Fick du tre röda? Nej, det jag. Nej, jag såg dig. Ja, det så fick du tre röda i början? Ja, jag fick tre röda i början. Du fick det? Ja. Okay. Detta var ju var väldigt lite oklarheter. Och då gick väldigt... Du rullade bara på. Det, rullade man på. Ja. Det var liksom ingen osäkerhet någonstans. Nej, det blir svårt när det blir såna... Nu skyndar vi på runder. Ja, alltså det blir svårt här. Och... Det var inte jag, nej, jag tyckte det fanns ingenting att prata om. Nej, det fanns inget. Vi fick in en väldigt... Ja. Eftersom ni la de här... Ja, nu som du säger. Hade du verkligen tre blåa? Tre blåa fick jag, ja. Okay. För det sålde ju allt för mig. Att ni gjorde det i början. Typ. Mm. Och jag fick ju också... I och med att jag kollade på dig så var jag ju liksom tvungen att gå med dig. Alltså jag var ju tvungen att liksom... Men tänkte du ljuga först? Alltså jag... Nej, inte när jag sa det. Men jag funderade på det innan jag skulle våga... Men det hade också... varit roligt, för så som Lisa reagerar så hade det blivit bra drag i den rundan. Ja, absolut. Men jag tänkte också att om jag gör så här så kommer du typ lita på mig. Alltså att jag typ flippar med dig. Det gjorde jag lite faktiskt. Men då blev det också att man blev så låst i. Och sen så var du direkt så här, Danny är lugn. Och då sa jag så här, okej, då ska jag med två som jag vet att jag spelar mot. Liksom. Precis. Så man kom liksom inte in. Fanns inget så frö av tvivel. Runda... Nej, just det. Runda spelar vi? Tre? Fyra. Fyra, eller? Har vi fyra? Fascisterna vann tre. Det här var det värsta. Slutet gott allt. Men vänta. Jag var Hitler två gånger och fascist en. Ja. Ja, det var riktigt bra games. Team. Ja. Allihopa. Ja, väldigt roligt. Ja. Ja, det förra var ju... Förra var underbart eftersom Björn blev skjuten så tidigt, så vi lyckades ju på två liberala och fyra... Nej, två fascister och fyra liberala lyckas vi. Det känns som ett sånt här spel som... Alltså första rundan så känner man verkligen... Jag har ingen aning om hur man spelar, men det känns som att jag spelar lika bra första rundan som sista, så jag vet inte om jag har lärt mig eller om det bara är så här. Det är det svårt hela tiden. Ni två hade ju... Det var ju roligt. Vann Billy alla rundor. King. Galen alltså. Billy är bäst på Secret Hitler. Ja. Tack för att ni har tittat allihopa. Ja, ska vi gå varvet runt om folk har någonting som de vill ska bli följda på?
Ska Björn börja? Då kan man följa mig på Grizzly Musik på alla sociala medier. Man kan lyssna på TP-podden och podcasten. Titta in i kameran. Med i grupp. Och snart så landar det faktiskt en ny låt på Spotify också. Som vår kära vän Jakob har gjort lite nice art. Eller kommer göra lite nice artwork till. Med lite roliga gäster. Så det kan man hålla utkik för. Ja. Yeah. Fiskeflyg, Instagram. Grädde G, Instagram. Ja, Grädde G också. Grädde G. Ja. Den har varit lite Grädde G inaktiv. Ja, jag har den på riktigt. Men den kommer igång igen. Den kommer igång igen. Jag har inte några... Ja, okej. Okay. Ni kan få följa min spellista på Spotify. Den heter Kaffesump. Det är det enda i så fall. Jättebra. Det är Vibergs. Jag kan köra en liten geografisk grej då. Om man bor i Malmö så kan man komma till en stand-up-klubb som heter Pumpen, okay, som är ny, som har premiär imorgon. Jaha, okay. Eller ja, ny premiär. De prövade en gång i somras, men så kör de. En gratisklubb där jag kör imorgon. Och sen var om man den? Bor... Va? Var ligger den i Malmö? Det får jag kolla upp på vägen dit. Googla alltså. Pumpen då. Pumpen kommer, det kallar de sig. Det finns evenemang på Facebook. Om man bor i Stockholm... så den 4 oktober så kör jag på Riva Comedy Club där. Och om man bor i Göteborg så är den 12 och 14 och gigga där. Så då har man ingen ursäkt att inte komma och titta på mig nu. För att, om man glömmer bort allt jag sa så finns jag också på Instagram. Där heter jag Lisa Dahlin. Jag känner mig fortfarande illa om vi har det. Jag har varit fascist. 10 polly på rad efter. Nej, men ni kan följa mig på sociala medier. Där heter jag Cisalli. Och min OnlyFans, nej, bara ska jag. Nej, men Cisalli. Twitter, IG. Vad har man med? Facebook, bla bla bla. Bra. Det är Habbas favorit på Twitter. Ja. Finns i mobilen, som Habba hade sagt. Finns på mobil. På mobil, just det. Och oss följer ni redan, tänker jag. Gillar och sånt. Prenumerera. Vi ses livepod på fredag på Babel, ni som har köpt biljett. Det finns inget att köpa så jag vet inte varför jag säger det, men kul att ses snart. Sen så här där vi sitter just nu, hit kan man komma på lördag klockan 12. Då har vi öppet hus. Så har jag och Daniel lagt fram de finaste kläderna vi har. Och kokat kaffe och köpt såna här stora gillekakaförpackningar. Ja. Och sen kommer mannen som har tatuerat dig ett par gånger. Exakt. Från Köpenhamn hit. Ja. Och langar lite tatueringar på någon som har lite dåligt omdöme kanske. Snabb en jävel. Eller så bara känner för en tatuering. Precis. Ses på lördag. Nu ska vi nu åka hem och lägga oss. Mm-hmm. Eller ska kanske det blir jättemycket fest här, men det får ni inte säga. Antingen glägga oss eller ta en nöl. Glägga oss eller en nöl. Tack för idag. Tack. Hej.